Så, Okej, nu hör ni oss. Så, perfekt. Våra 4-2 tittare. Vi har snart nått 10 minuter intro. Vår quote of the day. Ja, vi har 10 minuter intro och 10 eller 5 minuter outro också. Som man alltid når. Vad fan är det där för den där cam? Vad är det för? Ja, det är bara kameran. Ja, det är bara kameran. Det är bara kameran. Okej, men det kanske man behöver ibland. Ska jag sätta på den nu? Alltså, det måste jag inte. Nej. Vänta. Vi kan. Okej. Nu. Nu. Nu är det lugnt. Ska jag flytta den mer? Där. Vi kommer att tvungen. Det där kommer att tävla med oss. Vi kommer att sitta typ här. Jag får hämta en pall eller? Vi ska ha en guest star idag. Som ingen känner till. Alltså, han var ju med på måndagsstreamen. Men inte för Patreon. Eller bara för Patreons. Ska jag rättare säga. Jo, Patreons, alltså linken bio patreon.com/noobspan. Om ni köper där så hade ni kunnat, eller ni kan se då här på gamla stream. Men jag vet inte om ni vill kolla på gamla VODs. Alltså man kan ju se förra. Eller jo, man kan se förra streamen och du kan se förra när vi spelade Dark Souls också. Kan man ju på Patreon. Och då ser ni våran guest star Oscar Mäkitavola. Yeah! Yeah! Duell. Okej. Yeah, vi får såhär applådera i chatten sen när han faktiskt När han arrive, when he arrives. Och jag har inte chatten här eller något, men det kanske är fine. Ja, det är vi kan sätta dit den nu med. Ja, det kan vi där ändå är. för sig. Kommer sätta alertbox också. Vart är den? Där har vi alertbox i alla fall. Där, okej, vi sätter den. Add. Tack. Den får vara där. Anywhere, yeah. Och sen? En chatbox. Är det widgets? Ja. Den är under. Ja, chatbox. Chatbox. Där har vi den. Och den lägger vi där nere. Ja. Så. Idag ska vi spela Ace Attorney. Ja, specifikt The Great Ace Attorney Chronicles, som jag har ingen aning riktigt vad det är, men jag vet vad Ace Attorney är i alla fall. Det är inte detektivspel, mer som det är väl ett detektivspel. Eller jo, i och för sig det är ju det. Det är väl det, fast man spelar som en fast man är i courtroom istället för på gatorna. Ja. Man är en fucking advokat. Nej, jag är inte advokat, men man är en advokat. Alltså jag är en attorney. Eller, jag är en attorney, det är väl en advokat. Visst att Barack Obama är en attorney. Så du kanske tekniskt kan anlita Barack Obama som din advokat. Kan man göra det? Jag tror, jag vet inte. Det står att han är en attorney på Wikipedia. Nice. Då vill jag ha honom som en... Jag vill ha honom som en attorney. Ex-president Obama. Säger folk fortfarande det till honom? Liksom ex-president Obama eller något. Gör man det? Former president säger ja, former president. Men gör man det? Jag tror man säger det. I mean, this is Barack alltså, Obama. Jag skulle inte vilja säga former president Trump. Nej. För jag vill inte ens kalla honom för president. Like honestly. Oj, political, nu blir man inte political här. Nu blir vi cancelled. Eller egentligen som det är politiskt korrekt att säga att Trump är dålig. Så. Är det korrekt? Ja. Politiskt korrekt? Det är det väl. Ja. Folk hatar ju, alltså det är ju som om man säger... Det är liksom the public image av honom. Eller något, I don't know. Jag bara kollar om det här funkar. Vad ska jag på bussen? Ja. Riktigt cool. Vi har flugit in vår gäst från Stockholm idag. Så, eller Stockholm. Så. Jag har en fråga. Hej Björn, vad har du för fråga? Vadå looking to game to capture? Det här är inget game för dig, eller? Okej. Vad är din fråga? Du måste subscribe också. Jag kan ha den ganska låg så länge. Mm. Okay, what is this? Jag glöm. Om det inte funkar kan du använda window capture istället. Ja, det kan jag göra. For fuck's sake. Jag glöm. Jag använder nog den, för den vill inte göra. Jag kan gömma den. Brudda och sas. Vad fan. Screen, there we go. Ey, brudda och sas, vad händer? Oh shit. Vadå?
Ja, men jag kan göra en fullscreen. Borderless. Borderless. Ja, jag kan inte göra en fullscreen ens. Ja, så. Ja, men det funkar. Det funkar. Bruda och Sass with the fucking... Vad heter han? Mike Wazowski. Det där är typ Mike Sully. Mike Sully. Ja, just det. Det är en blandning, ja. Vi får se sen. Jag hoppas att det där är bra ställe att ha kameran så inte täcker för någonting. Alltså, annars går den att ha här. Nej, alltså kameran på skärmen. Jaha, på skärmen. Ja. Du menar så? Vad gröna vi blev. Jag glöm. I forgår. Följ @noobspan_uf på Instagram och sen Patreon i beskrivningen, patreon.com/noobspan. 50 kronor i månaden. För att kolla på våra streams. Alltid 50 kronor. Alltså. Alltid 50 kronor. Så länge vi inte höjer sänkpriset. Men det kommer vi inte göra. Säkert. For future reference, don't quote this. Jag vet inte var våran guest star är. Alltså vi kan ju bara börja och så kan du hämta honom. Men vi kan börja och sen kommer jag att hämta in. Vi har ju flugit in honom från Nya Zeeland eller vad fan. Du sa Stockholm. Just ja. Oh, ja, vi börjar bara då. Select adventure, here we go. Oh. Okej. Ettan eller tvåan börjar vi med. Och ettan, I guess. New game. Ja, men du sänkte. Sänkte jag. Ah! Okej. Ja, anime cutscene. Bro, det är anime. Det är anime. Ah! Och homeless people. Aestheticsen på spel är bra. Mm. Ah. Oh, someone died. The fuck? Hello? Brother. But for one man, the turbulence of that era was just the beginning of an extraordinary story. Oh my god, det är vi, tror jag. Kan man höra på japanska? Ja, jag vet Eller, inte. vi kan höra på engelska. Det. Bienvenue à la carnival. Ja, jag kan inte. Franska, det var det hette. November 8:43 a.m. Supreme Court of Judicature Defendants Anti-Chamber 5. Jävlar vad specifikt. Ska du vara min karaktär? Du kan vara min karaktär. I still can't believe it. I still can't believe this is happening. How can it be that just beyond the doors to this quiet little chamber? Vad bra att du älskade Bruda och Sast. It's the highest court in Japan waiting to decide my fate. Fate? My fate? Wait, Jojo reference? The fuck? Holy shit. Oh my god. Hint Bailiff. protagonist. Va? Va? What? What? Oh, no, nothing. Save your glass, murderer. What the fuck? Did he just slap me? Sorry. Är det du? Rionos... Vad Naruhodo! Naruhodo! Haha, funny. Rionosuke. Vilket Naruhodo. bra namn. Ja. Thank you at Imperial Yume University. Imperial. Years ago, I found myself someone from the middle of a horrifying incident. Now here I am awaiting my trial. Så kommer det där. Oh damn! God damn vad cool. Oh. God damn. He's not obliged to listen to such abuse, officer. And who are you? Du har blivit... Oops. Jag tror nog det är lugnt. Nej. Ska vi flytta den där i mitten? Då kommer du täcka den när det är bara en.
Va? Då kommer en tecken när det är bara en, så jag tror det är bara bra. Det är lugnt att ha den där bara. Ska jag ha den där? I hörnet. I hörnet, okej. Okay. Lawyer! Yes. And until the judge is giving the verdict on the case, no one has the right to treat him as a criminal. Oh, fuck, han har ett svärd! Oh. So will your tongue. Technicalities, look at you, haven't even graduated yet. Det tredje jävla coolt det. And yet I still seem to know better than you how the court officer should behave. The fuck? Right, Ryunosuke? Oh, yeah, yes, of course. Sorry. Alltså med flash och sådär. Dot. What are you apologizing to me for? Do some lesson. Oh, I suppose that wasn't my fault. Du snor inte mina lines. Jag ser så disappointed ut. Really, Kazuma, I never meant to drag you into this. I'm sorry. Jesus. There you go again, apologizing. Just like always. I must say, you've been all over the newspapers these past few days. Yuma University professor murdered in cold blood by student. But obviously, you didn't actually do it, did you? Of course not. You have to believe me. I didn't do it. I could never murder someone. Then there's nothing to worry about. Straighten yourself up, hold your head high. You mean? I believe you. I know you're innocent, Ryunosuke. Oh. Fade to black. Kazuma Asogi. My best friend. Also in his second year at Yuma University. But he's far more clever than I. Star student, in fact. He's even a qualified lawyer. Impressive, considering he's still an undergraduate. It's not that impressive. The very concept of lawyers is only a few years old. Here in Japan, anyway. My qualifications don't mean much, yet. You said exactly... Oh! You said exactly the same thing 3 days ago. But I'm proud to have a friend like you, Kazuma, truly. 3 days ago. Yes, that's when all of this started. Det kommer bli för mycket, så det kommer inte orka. What? Det kommer vara så många röd text. Congratulations, Kazuma. It looks like you're going to get to study abroad at last. I know, I've been forever dreaming of this day. Finally, those covered elites have acknowledged my academic achievements and successes in court. You'll be representing Japan as you immerse yourself in the most sophisticated legal system in the world. I'm really happy for you and proud as your friend. There's not a soul in the university who doesn't know Kazuma's name. He's a living legend. It's like there's some mysterious aura billowing around his temple. Yeah? Oh, I want to bring about a change in our own legal system. That's why I had to cross the ocean to see the real thing with my own eyes. The heart of the British Empire. I wish I could see it too. Then come with me. We'd have a wild time tearing up the streets of Her Majesty's City of London together. If only it were that simple. Oh dear, look at the time. I better be going. Alright, I'll see you later. I think I'll stay and enjoy this place a while longer. Good idea. After all, it's not every day you get to visit a high-class Western restaurant like this, you poor. See you in English class tomorrow then, partner. Ooh. Oh. Aibo. It was straight after that. That's when it happened. That's so cool. Asogi, we have a word. Oh. Oh shit. Professor, I didn't know you were coming. Do come on. Well, this case has personal significance to me. But never mind that for now. Asogi. You should go immediately to the judge's chambers. To His Excellency's chambers? Why? No! For copyright strike. Du är inte. Alltså sluta, hej. Det är det mörkgröna höga huset. Game Ace Attorney. Vänta. Chronicles. The Great Ace Attorney Chronicles. Det är A. Ingång A tydligen. Längst bort är det. Andra våningen. A har skog på dörren. Ja.
Magitus är i chatten. Magitus. Vem fan är det? Det är Isak, okej. Det är Isak, okej, vad bra. Yes, alright, då säger vi så. Vi fick ju en sån här copyright strike. Va? Ja, oh my god. Sluta hej sådär. Okej. Det här spelet är The Great Ace Attorney Nej. Jo, The Great Ace Attorney Chronicles. Men nej. The Great Ace Attorney Adventures är vi spelar just nu. Ja, den första. Collection I heter The Chronicles. I was looking for you before. You were advocating for the defense in this trial with this sudden decision. And seems there may be some confusion in the procedures there. So Food Wars copyright? Food Wars copyright, yes. Food, food, where, aha. Who is this man? Redan? Och det? Aha. Och det? Våran guest star has arrived som vi har flugit in från Australien. Stockholm. Joel. Ja, hej väl, ja. Det var någon som skrev. Nej. Jag bara sitter här. Fuck, copyright. No, Don't say it, don't say it. Jag tror du vet. Okej. What the hell? Det finns en stol där. Och så bara bort alla grejerna. Jag slänger dem på den. Jag gör det. Alltså jag har... Jag är för fight alltså. Jag kommer fan sätta mig här bakom. Joel, du måste akta den här. Akta på din. Grej. Ja, det är Food Wars opening-spel. Vi kanske borde få på copyright där. Jag måste bara vinka till alla tittare. Och jag känner mig som värsta kändisen. Celebrityn. Ja, jag är värsta kändisen ju. Du är... This is what Noob Spawn look like. Det här är Noob Spawn Behind the scenes. Ja, exakt. Ja, du är borta, Joel. Nej. Du måste in på det här. Alltså, Nej. Sitt där. Så vi spelar... ja, vi spelar The Great Ace Attorney. The Great Ace Attorney. Vilken av dem är det? Adventures. Adventures. Den första, basically. Första, okej. Första kronologiskt eller första Jag spelet vet som inte, jag tror det släpptes? bara är första som släpptes. Alltså, den här kom ut 2017 originelellt. Fast bara på japanska. Och sen typ i år släpptes Är de den. så förra gamla? året. Nej. Fan är väl Ace Attorney så gammalt? Är det så nytt menar jag? Nej, alltså den re-releasades. Jag har alltså, re-releasat. det här är 2017 originellt. Ja. Fast sen re-releasade den förra året. Ja. Som på engelska. Okej. Då förstår jag. Nu hänger jag med här i svängarna. Ja. Ja. Ja, vad har hänt i storyn hittills? Ja, ingenting. Vi har Vem är den här mannen? Det är precis det jag också undrar. Ryonosuke, det är vi. Det är han till vänster där. Nej, man kan inte Det säga är oss själva. Jaha, okej. Vi är blivit typ predicted av mord. Alla tror att vi har mördat vår Han professor. heter Okej. Det Ryunosuke. där är vår childhood friend, I guess. Childhood friend, okej. Och han verkar höger än någon man bara typ... Ja, vi mötte just honom. Han är kanske någon det är direkt. därför det står Who is this man? Ja. Okej, så Ryonosuke det är oss. Alltså, hej, de var till full. Nej. Jag dör om du gör sådär. Okej. Till och med jag hör för fan ut nu. Här är Chronicles. Vem är det? Who is that? Ja, det är Chronicles. The Fucking Dragon. Vem är det? Jag vet inte, alltså det känns som... Det är tydligen inte Amanda. Det kan vara Kim. För Amanda, Det måste vara Kim. För Amanda vet inte om Ace Attorney. Food wares, right? Men Wares, yes. Food wares. Matvaror. Ja, det är Men nästan vänta, jag ska ta och göra lite research. Jag hittar fortsättningsspelet. Who is this man? Who is this man? I feel as I Who though I've is seen this? him at university before. I see. I'll go at once then. Jag hade ju verkligen sökt upp. Det är en female. Åh nej! Ja. Vem är hon? Har frågetecken som namn? Ja, det här är första gången hon pratar också, så ingen har rätt hennes röst. Okej. Nej, jag vill inte ha röst. Herregud. Varför inte det? Okej. Jag går ahead. I shall accompany you. Hon måste ha jobbig röst. Alright then, Ryonosuke. I'll see you at the courtroom. Yes. Thanks, Cosimo.
Så Kazuma är childhood-frienden där. Han är Chad. Han är Chad. Han är fucking ninja-svärd också. Han har katana med sig. Jävlar! Vad tufft. Batman. Eller ja. Ja, han var... Det är Chronicles, men det är, jag glömde svara, det är Great Ace Attorney Adventures. Specifikt. Ugh, this is awkward. If I may. Yes, sorry. Jag måste spela det framåt. Och det är något Naruhodo. I believe. Yes, that's right. My name is Susan Mikotoba. I'm a professor of forensic medicine at Yuma University. Varför har han blivit stucken i halsen med en geting? Professor Mikotoba. Han är gammal. I've heard that name han from måste ha Kazuma en before. sån. Eller äldre och lite... Och lite åt det större hållet. Yeah. As I recall, he's been pushing to get the government to agree to Kazuma studying abroad. Also, told me about you. You and he are best friends, I understand. Oh! As such, I feel you should know. Know what? Well, as you no doubt heard, Asgard has been granted permission to go and study in Great Britain. However, if he should fail to defend you in today's trial, I'm afraid that permission will be revoked Oh my and god. never granted again. What? What? You never played Duber? As I suspected, you were unaware of this. I had a feeling Asgard may have chosen not to tell you. Han är en fan. He's agreed to defend, knowing that if he fails, his dreams will be shattered. Shattered? Chatter? But I don't understand. Why would the government do such a thing? Nu kan man inte så höra det, Joel. Det blev stycken av 3 mer. It's very difficult to persuade them to grant permission, even in the most favorable circumstances. I don't believe it! My friends. Flashback to 5 years ago. But I didn't do it, I swear it. I'm not a murderer. Jaha, är det någon som har mördat? Jo, det var ju det jag sa! Nej, men det hörde jag inte. Vi har blivit... Vem alla som tror att vi har dödat vår professor. Ja, just det, var så det var, precis. Ja, jo, exakt. Ja, men det. Nu kommer jag ihåg det, precis. It's Arvid. Ja, men just ja. Har han? Ja, just det, har han, ja. Jo, precis. Så ni vet Jag glömde alltså, bort det. Det make mer sens. Be like Arvid, gör som Arvid. Och jag, titta, jag får till och med vara här. Och Oskar. Oh my god. Alltså om ni köper Patreon så kanske ni till och med får vara med. Titta, jag vet på komma hem. Om ni är i Kiruna då. Jag är på YouTube. Men alltså om ni inte, vi flyger in om ni inte är Kiruna liksom. Va? Don't say that. Men skolan betalar ju. Ja, skolan betalar. Skolan betalar allting. I can assure you through your innocence will be no easy task. You say there are certain peculiarities about today's trial. Okay. Sorry? What do you mean? Holy fuck. Va? You'll soon understand once proceedings get underway. Then what should I do? Well, Smile. naturally I'm not gonna suggest doing anything that could lead to a conviction. Right, so... Han gjorde villager. Hallå Ellen, välkommen. Vi har en guest star idag. Och han är inte så kort. Vadå, kort? Ja, men Sådär så ser jag större ut. Ja, det blir Han sitter ju ner. Exakt, nu sitter jag ner. Ja. The judge will pose a certain question to the defense. What happens, you must answer before anyone else. You must say, I do. Kan inte få skrika objection! Objection! I do. But what will the question be? Surely not you accept the accusations brought before you. Of course not. Defendant! Men wife. Det är bara det han... Okej, det är bara... protagonisten. Ja, okej, det är... Court is about to begin. Proceed the courtroom at once. Vem är han till höger då? Är det också... Men det är också en häntad protagonist, är det? Ja, men alltså, har de namn båda två? Eller Nej, bara han var en? bailiff. Okej, vad betyder bailiff? Men det är liksom en sån här courtroom-vakt. Okej, coolt. Jag tror det är det. Ja, det... So allow me to summarize. What to summarize? Vad är det? Kasim Asogir must not be the defense lawyer in this trial. Varför inte det? Of course. As of the thunder. The final decision is yours. Nej, kom igen. Anyway, do you want to be found guilty for failing to appear? Get moving, there's no point in anyone advocating for the likes of you anyway.
damn. Oh. Joel facecam. If this trial goes badly. Vadå this trial goes badly? Det är main Det character. är main character som pratar, det är inte gammelman. Nej! If this trial goes badly, Kazuma's dreams of studying abroad are over. And what's more, I'll be found guilty of murder. And so, absolutely no idea of what lay ahead. I embarked on that unforgettable trial. Damn bro. Det är coolt att det är 3D i alla fall. Ja, det är ganska I wanted coolt. no chance of Och får man se nu så här och slå med hammaren bara. the trial that would decide my destiny. I hope so. Undrar hur, Ja, de måste slå hammaren. undrar hur domaren ser ut. Jag vill Ja. säga Men har man fått se hur vi ser ut? Alltså, okej, man är literally basic protagonist. Basic protagonist. Okay. Basic protagonist. I mean, du har redan Kort- sagt det tidigare, liksom, kort svart hår. en sån protagonist, när du pratar om dem där. Så jag tror Ja, men om jag- vi blir nedtagna så har vi redan Nej, jag menade inte att säga. Där är vi! Där. Så det är så kort. Fan, han ser inte skapt ut. Alltså det gör han. Wow. Han ser mer anime ut än alla andra, för han har såna här skitstora The ögon. Supreme Court of Judicature. Oh, no, God. no court in the land has more power. I don't much like the look of those people sitting in the public gallery. What? Because they're black? Ja. Ja. Och du menar ju liksom Shadow People då, Ja, såklart. Har ni hört om Det är ju- spelet Race Attorney Aetonicals? Ja, den är så bra, så bra. Och vi är väldigt inkluderande i den här chatten. Men vad fan? Vad hände? Ah, så. Lots of military and other unions forms in there. The powers that have demanded this be a secret trial. A secret trial? A trial Förlåt. A trial disclosed to ordinary members of the public. Only military and government officials may attend. What? Why? It'll become clear in time. But for now... Kolla svärdet. Oh, damn. You need Jag gillar you att need han to går omkring med sån här concentrate on bandana också. It's about to begin. Han har luft hela tiden. Ja. Det är liksom konstant. Titta. Bam. Nej, vad ful han var. Det var inte domaren. Där är domaren. Chad! Där. Oh my Okej, god. nu han var mycket. Chad. The court will know here. The trial of... Vem är domaren? Jag vet, du har redan börjat. Okej. The court will know here. The trial of Ryanosuke Naruhodo. And the Du har ju prosecutor. fan inget ljud. Va? Nej, det har du inte. Du har ljud. Nej, men det är lugnt. Jag Okej. behöver ingen ljud. The prosecution is ready, Your Excellency. As is the defense. Before we begin, there is one point of order I would like to confirm. Tigger tå! What the hell? Aron! What the hell? Oh my god! Det är Aron! Hej Aron! Ja, du läste det där va? Jajamensan. Ja, Vi har 5 tittare, 2 till så har vi inte rekord. Nej, uppe på rekordet. Va? Uppe på rekordet. 8 är vårt kvar. 8 är rekordet. Nej, 8 rekordet. Nej, varför sa 8 du blir två? nytt rekord. Du hade, ja, exakt. 8 Jaha, blir okej. nytt rekord. What if I racially oppressed you? Yes, please. I am the judge, and I would say you can do that to me. Yesterday evening, the defense made a last-minute request for a change of advocates. That's correct, Your Excellency. I made the request myself. Normal procedure is for the defendant's advocacy to be decided 2 days prior to trial. As this is an unusual circumstance, I am obliged to ask for final confirmation now. Who advocates for the defendant in this trial? This is it! This must be the question. Who's gonna defend me? As the question the professor meant. But then, if I say I do... I need to answer quickly. What should I do? I do! I do! Hej då! Your Excellency, no confirmation is needed. As I'm standing here beside the defendant, I hope it's clear who will advocate. Yes! Alltså jävla ögon. Alltså, de är skitläskiga. What is the meaning of this unruly outburst? I would like to inform the court that I, Ryunosuke Naruhodo, will be defending myself. You'll be... What? What are you playing at, Ryunosuke? Professor Miko Ljudbärning, told me hela everything skärmen just now, skakar. before the trial. He did what? He said that your dreams of studying abroad would be dashed if you were to lose.
How sad. It means you don't have faith in me. Think I would be able to get you off? No, it's not that really. It's just that, well, on the off chance that things don't go well for me, I couldn't bear to be the reason that you... Yes. I knew that's how you'd feel. Which is actually exactly why I decided not to tell you. Tch, Professor Mikotabo should have stuck his nose in. Oh. Very well. Alltså 3D har så mycket mer impact. Ja. The court hereby recognizes the defendant's desire to advocate for himself in today's trial. Well. Varför skrev du här fucking YouTube-ikon? YouTube-logo. Han är i varenda Ace Attorney-spel, jag lovar dig. Alltså i vanliga Ace Attorney Trilogy, i första trialet är han fortfarande också där. Ja. Han är exakt samma person, Är fast andra kläder. Andra kläder va? Ja. Okej. Det är så This selfie. accusation admit defeat already. Så kanske ni får Renouncing his vara own med. counsel, really? Objection! Make no mistake, counsel. Jag ändrat hans röst kände jag. This merely shows that defendant's innocence is so apparent he's confident he can speak for himself. Isn't that so, Naruto-san? Oh, yes, exactly. Exactly what I wasn't thinking. I'm not confident at all. Okay. In fact, my mind's a complete blank. I realize you're in charge now, but still, try not to look so bewildered. Well, for a May University student to be brought before the Supreme Court, Damn. you must have perpetrated the most heinous crime indeed. As you are no doubt aware, this is the Supreme Court of Judicature of Japan. Accordingly, the very highest standards of conduct are expected of all present. Do I make myself clear, Defendant Naruhodo? Yes, Your Excellency. It is therefore my duty to assess your competence for the task you have undertaken. Okay. My competence? What does that mean? He's questioning your ability to do the job. Well, he can't be questioning it more than I am. So, let's start with the very simplest of questions. Oh, yes. Kindly state before the court the name of the victim in this case. Well, that's easy enough. I've heard his name more times than I care to remember. But, wait. I'm so nervous, I can't even remember that. What was it again? Ryunosuke. Let me guess. Your mind's gone blank. You know me so well. All the relevant information for this case can be found in the court record. But I can't even find that. It's simple. You can access the court record with a press of E. Well, you can access the court record with the press of E. If you ever find you've forgotten something, just consult that. It's all in there. Okay. I just have to press E for Det är alltid skitdumt när de refererar till kontrollerna i ett jävla spel. This list of evidence you've collected. Now try switching to people instead with E. Ah. You find details about the victim in here. When you're done, just press Z to go back. Yuji. The victim of the case. He was visiting professor of medicine at Yumi University from British Empire. John H. Wilson. British? He probably deserved it. Säkerligen alltså. He had it coming alltså. Han var fan 51 42. år. Taketsuki Auchi. John H. Det var säkert han som gjorde det. Ja. Jag lovar det var han. I don't know. Kolla på honom. John H. Wilson. All right. Wilson. Wilson! Wilson, I'm sorry. Apa. So remember, Apa. everything to do with the What the record fuck? case can be found in the court record. Now, you better not keep His Excellency waiting any longer. Go on. Find the victim in the people section of the court record. Then press R to present. Right now. Yes! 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 The victim's name was Dr. John H. Wilson. Well, at least you can remember the name of an esteemed member of your own university. Dr. Wilson was a visiting professor from England, invited to Yumi University 3 years ago.
Indeed, which is the reason why this case has such profound implications. Han ser så arg ut. The British Empire is at present our country's most valuable foreign ally. And as most of you will be aware, we have just signed a new treaty together after lengthy negotiations. Ändå var de typ såhär på olika sidor i andra världskriget. Ja, jättebra vänner. Absolut. There can't be anyone who hasn't heard of the Anglo-Japanese Treaty of Friendship and Navigation. And yet, despite these delicate circumstances, the blood of an Englishman has been spilled in our soil. You two are both undergraduates in Imperial Yuma University, are you not? Murdering a professor from a very institution that provides you education. Have you no honor? But I didn't do it. Ja, just det är jag. This case is coming under great scrutiny from our allies on the other side of the world. Blundar samtidigt. The court therefore wishes for a speedy resolution to this matter. In other words, our feeble government is scared of upsetting England's policymakers. And you're a convenient and expendable scapegoat to blame for this crime. So that's why this trial has these unusual peculiarities, is it? Exactly. Our government needs to convict someone as quickly as possible. All because the victim was an Englishman. Dr. Wilson was an Englishman. Det är som Japanese people i Guilty Gear. Alla Japanese i Guilty Gear är superhuman. Ja. Ja, det är en liten flicka som har strength of a like Hulk. Ja. But nationalities and treaties won't make any difference for me here. The fact is, I was there to see of the crime. Ja, flashback. Oh dear, look at the time. I better be going. Alright, I'll see you later. I think I'll stay and enjoy this place a little longer. Good idea. After all, it's not every day you get to visit a high-class Western restaurant like this. See you in English class tomorrow then, partner. Är det här någonting ni redan har sett? Just det där såg vi förut, men inte nu är det Empire. Nu. Wow, it's incredible to think. Wait. I've seen that man at university. I'm sure he's a visiting professor from Great Britain. Isn't it? I don't know his name, but still. I should go and say hello. Alltså, med monkeys! Varför sätter ni av först? Vad händer? Stop No putting NFT. monkeys in the chat. NFT, no. No. NFT No bad. NFTs in the chat. NFT bad. So I went over to the professor's table. Hello. I introduced myself to Dr. Wilson. Now then, let me pose my next question to you, Defendant Naruhodo. Yes, Your Excellency. How did this professor of medicine, Dr. John H. Wilson, lose his life? He died. Question mark. He died. State before the court the cause of death. Oh. The cause of death. Ja. Well, obviously, that was, Death occurred and was Okej, som är was caused by blood of loss from a gunshot to the Vad chest. fan? The bullet did not pass through. Monkey! Yo! Gunshot to the victim's body. Wait. Okay. Gunshot to the chest. Yeah. Ryunosuke, remember that in the court, every assertion must be backed up by evidence. By evidence? But how? by presenting it. Find the piece of evidence that shows the professor cause of death and select present. Do it now! Yes! Alltså han har sån Sanitizer. röst. Sanitizer. Och Var det namn? vatten. Vatten? Det var Nej, vatten. inte fan är det vatten. Jo, Är det? det är ett vatten som hälls i ett glas. Vatten och sanitizer. Vad fan är ni på med? Att det var de som så kollar. Åh nej, vad sad. Men det är Ace Attorney inte så här någonting som folk skulle Himor Hagic? What? According to this document, the victim suffered hemorrhagic death due to the gunshot trauma. Plan to read you, imbecile. That's post-mortem report, I take it. Sorry, yes, that's right. The post-mortem report. In the West, a doctor dissects corpses to identify the cause of death in an Det är väl autopsy. inte bara in the West de gör det. Det är väl takeout. Takeout?
Take out. But in Japan, a police officer merely inspects the body and draws conclusions that way. Oh, I see. So I'm not going to be tested on any of this later. This is so-called photographic print of the scene of the crime. Typ på typ 1800-talet. A photographic print, ett foto helt enkelt. Det är Ja. liksom fucking dumt. You can clearly discern scorch marks on the bullets all produced by the powder explosion. In other fucking words, gammalt. we should assume that the victim was shot at close range. Yes. Thank you, counsel. The court will accept this modern scientific evidence into the Modern scientific det är typ evidence. Det måste vara 1800-tal. Yeah. Nice. The photographic print of the victim has been entered into the court record. That's a photographic print. Well, that's something I've never seen before. Oh, wow. It's clearly superior to a drawing. The detail is incredible. Very well, I am satisfied with your answers. Let us start the trial. What? Så här, T-pose. class trial begins. Vad T-pose? Certainly, Your Excellency. So without further ado, in order to better appraise the court with the Buffering. facts of the case. Varför skriver ni inte buffrade? Jag tror inte buffra. Nej, de gör bara Nej, emoji. de jobbar The på prosecution spam. hereby calls its first witness who was there at the scene of the crime when it happened. This is it then. I think I may have worked out what the professor had in mind. The professor? You mean Dr. Miktoba? Yes, clearly you're the defense lawyer today, not me. But that doesn't mean... Well, I can still act as your assistant. Ah, of course. When he was speaking with me before, he simply said, Kazuma Asogi must not be the defense lawyer in this trial. He really has been sticking his oar in, hasn't he? I'll be sticking my oar in. Maybe, but any help you can give me would be greatly appreciated, Kazuma. Well, my first piece of advice is rein in the crazy look of your bewildered and control and the... rein in the crazy look of bewilderment and control the cold sweats. Only if you rein in that crazy headband controlled cold stares first. Oh, and also, please control your boner. It's showing pretty hard. Who's this? I don't know. The witness. Oh. Witness, state your name and occupation for the court, please. Satoru! Satoru! Åh nej! Åh nej! Jag ska inte tänka på honom. Nej, tänk inte. Jag ska inte tänka. Vem är det? Vi spelar bara. Vi försöker inte komma efter något vittne här, inte alls. Nej. No, nothing. But I mean... I'm kind of like tempted to... Oh nej! Oh no! Så sparkar sönder stolen. Oh no! Så You jag died. råkar så vända bakåt så får hela jävla huset rasa. Ja, vem Vem var- kör Satoru. Hosonaga? Wanda Ogu. Oj. Han är bara stum. Han kanske pratar med teckenspråk. Och jag har ingen till. Jag kan inte vara till. The head waiter at Western Style Restaurant called La Carnival. The Carnival. Ahem. Oh my god, han är sjuk. Are you alright? You seem to be coughing up some air. Oh no, eat ketchup. Promise. A regular occurrence it is. Bother What? me. Det var inte det han sa, men It okej. really does not. What? Well, it really should. As everyone knows, the capital southeastern quarter was developed for foreign visitors some years ago. It became a very fashionable district now, full of hotels and you. to accommodate overseas guests. Ja, hallå. Jag känner ju på den. Ja, hallå. This grim crime occurred in one of the district's so-called restaurants on Dude. Occidental Eatery 3 days ago. Det går bra. Understood, Hosonaga-san. You will kindly tell the court everything you can about the incident. Okej, Isak spammar såna där för att hans chatten fuckar upp. Det är det enda han kan skriva. han kan bara skriva emojis. Så han emoji-spammar. Jag tror jag hörde Axel i bakgrunden.
Isak, skicka en grön emoji ifall Isak eller Axel är med i bakgrunden och kollar. Skicka en röd ifall han inte hör det. Fortsättning. Kör på. At once, sir. And no petty interjections from the aspiring lawyer boy, please. Oh, perspiring maybe, but aspiring? Aspire? It was just after 2 p.m. on the day in question. We have few diners at that time of day. The lunchtime rush was over and there were only 3 tables still occupied. Elbow bump. That fits in with my memory. Men vad in på det gröna jävla. Sugen. En manlig lem. else in the place. Nej! Ahem. Alltså han är så... Varför är han så... Varför så... It was when I Varför was är in han the weirdly kitchen, handsome när han hostar? putting away crockery and cutlery. Okej, men då var de ju faktiskt I vänner got på den här hot right tiden. now, so I heard out to the dining area to see what happened. En till. I mean, den är mer grön än röd, så I guess Axel är där. Good to know. Då har vi 2 tittare. 3 tittare! Oh my god, vi har 3 tittare. I found the victim an English gentleman slumped in his chair. And standing immediately beside him, gun in hand, was the accused university student. Yes, it was. Hold on, let me just clarify something here. Well, I did pick up a gun that I found lying on the floor beside the professor. I didn't shoot him. Han låter Så det är han som är attack defendant, nej, attack lawyer. Liksom den där snubben, det måste ju vara det eftersom han Ja. typ sitter, ja. Så det är han som är attack lawyer och vi är defend Ja! lawyer. Okej. Liksom. Vad trodde du han var? Nej men inte vet jag trodde han var typ såhär... Du vet inte vem mördaren är, Judgens vi försöker assistent. lista ut vem det är. I believe I asked you to refrain from petty injections. Damn. The court wishes to listen to the witness report of what he saw, you amateur. But... Ja. The next time you interpret at an inappropriate time, you will be penalized, defendant Naruhodo. Va? Don't worry, Rudionski. You'll have your chance to fight back. Nej, jag är en anime. Fuck. For now, we must just quietly listen to the witness. If I may confirm one point, waiter, standing beside the victim with a gun in his hand was the same man we see in court today. Yes, without question. I see. And apart from the accused, was there anyone else standing beside the victim? No. Alltså fan vad There was fräscht no att one torka sitt else blod around så här that table. i sin But the waiter-grej. deceased Det kanske är därför han Englishman har den. Han kanske inte använder det till något and the annat. university han är waiter. student. Han är kocken egentligen. Wait, what did you just say? Varför ser There han ut som was no one else Asperboy? around that table. Jag vet inte. Han gör det. Flyger iväg snart. What's the matter, Rudionski? That's just not right. When I went over to Dr. Wilson to say hello, there was a woman sitting opposite him at his table. Really? And that's not something the waiter could have missed. I've been warned about interjecting, but still. What should I do? Wait and see, wait and see. Hmm. Wait and see. Nej, interject! Vi ska ju vara På skitsämst. penalize, ska vi få penalize? Ja, vi ska nej, penalize. nej. Så att vi inte får spela någon mer. De bara, nej, game I didn't over. really want to Börja say om från something, början. but I was told not to interject. Rudionski, if your parents tell you to study, you're a kind of man who would diligently get to work, aren't you? I suppose I am. I'd never get into Umeå University. Vem fan är 69-åringen? Oh my god, de har loggat in på mitt konto. Eller inte mitt konto, men vårat konto. Det måste vara Isak. Axel måste det vara. Det måste vara But you Axel. can't just always follow the rules in Eller life, Arvid, you han know? tror jag också kan. If you don't say what you want to say right now, you'll seriously regret it when you're found guilty. Alright, you scared me. I will forget that piece of advice in a hurry.
Well, And there is something I want to say. I'm just gonna shut my eyes and say it. yes. Also, Så that choice jag didn't ska matter. säga det. That choice didn't matter. Just a moment, please. Dr. Wilson wasn't alone that day. I'm sure of it. There was a lady sitting with him at the same table. Dear me, what are we going to do with you? With your blatant disregard for court proceedings? A nice way I'm of saying beginning to fuck wonder you. if you're Shut not a up. fraud. Could it be that accused, this med student, is not a real lawyer after all? What the fuck? Yes, but I'm sure of what I saw. Hosonaga-san, is there any chance you're mistaken? Perhaps your memories event is hasty. Aww. No. The deceased gentleman came to dine alone. I don't believe it. I actually have a rough plan of the restaurant as it was that day. Please have a look at it if you like to. The judge. Ja, det är jag. Let me see. Ah, a sketch of the establishment's layout drawn by yourself, I presume. That's right, and I'm afraid I used the back of my business card. It was a turbulent situation. However, as you can see, the gentleman in question was seated alone. As proven by this drawn picture. Exakt. Drawn picture, drawn by me. Yeah. Well, you're clearly a very conscientious waiter. Thank you, sir. The court will take this plan and add it to the court record as evidence. Oh, well, Alltså, Exakt, det är falska bevis. Is there a problem? Ja, borde of course, here you are. what was that about? He's being completely calm and collected until now. Something clear that he's shaking it. Jag fucking dör. Vadå oops? The waitress' business card has been entered into the court record. Är det någonting på baksidan? Man vänder på den så har han ritat upp, nej, så har han ritat upp den riktiga sketchen där liksom. Så, ja, det var de där alltså. Alltså host är så här, literally the most basic host man kan. No monkeys in the chat. Alltså ljudet också. Är det? Jag hör inte ljudet så. Jag tror bara var tyst. So the court has now heard a precise of the case. Yes, at the moment the gunshot was heard in the restaurant. The only person in close proximity to the victim was the defendant on trial today. It would seem we're looking at a black and white case here. Alltså, i sådana här spel, varför tror de en person alltid och aldrig? Ja. Alltså, det finns ju... Aldrig den andra. Ja, precis. Men det här är ju 1800-talets Japan. Och liksom, han är sure. ungdom, han är skolungdom. Han bara, det kan inte, you're noob. Ja! Defendant Naruhodo, Yes, Your Excellency. I find you guilty. You will die now. If you admit Your guilt at this stage, the court is willing to look mercifully upon you. In other words, you may have some small reprieve in terms of your inevitable punishment. I call this waiter as an unsworn witness in order to explain the details of the case of the court, but I must warn the defense if you're determined to pursue the matter further in this trial. The prosecution has decisive evidence from sworn witnesses who were present at the scene of the crime. What do you think I should do, Cosima? What do you mean? Well, I'm going to be found guilty on one way or another, it seems. It would be sensible to plead guilty at this stage and hope for a more lenient sentence. Doggo! Everyone keeps telling me that this trial is unusual about these peculiarities. You said it, Professor. Mikutoba said it. And so has the judge in the prosecution. I'm scared of what lies ahead if I push this. Oh, never mind. As I said from the outset, I believe you're innocent. I trust you. And yet, despite knowing that, you're willing now to throw that trust back in my face? Is that it? What? Honey?
If the accused is in fact innocent, then a defense lawyer is with duty bound to prove the innocence by whatever means necessary. Are you just going to abandon that duty? Are you going to give up on yourself? The battle hasn't even begun yet, Ryonosuke. Oh. Damn! An The defense objection! pleads not guilty, Your Excellency. We invite the prosecution to stop making empty threats and bring out its witnesses. The point! The point! Det är en objection. Then we'll see just how decisive your evidence really is. Han är så jävla Fint cool. Indeed. Prosecutor Aochi, please continue with proceedings. Well, you were warned. The young can be so reckless. You know, many call me a saint, but I can be a devil when I want to be. In a few short moments from now, that dumbstruck young mouth of yours will be silenced. Forever. BRB säger 69-åring. Okej. The prosecution calls his next witness. Är det Dr. Phil på din profil? Ja, det är Very well, officer. Bring forth the witnesses at once. Who is the next witness? Är det damen? Är det den lilla flickan där? Oh. Oh, Jesus. Oh my god! God. The Minecraft foo. Det är Strawheim. Witnesses kindly state your names and occupations for the court. My name is Rudolf Strawheim. Det är han ju. Nossa! Du kan få nosa. Yes, sir! The Great Nippon Imperial Army Sergeant Yasanosa reporting for duty, sir! Myself, I find employs a purvey of fine articles of antiquity from the efflorences of national Nippon, and conduct my trade from Rasute, a humble premises in the 2nd district. Kyoryo Korikuta at your service. An antique dealer and a soldier. What an unusual pairing. Both of these gentlemen were present at the restaurant on the day of the question. It must be the diners at the other table the waiter mentioned. Myself, I happily take tea out of both exquisite aroma at the establishment in question, always past noon, and not infrequently converse with interesting parties regarding the curious with which I make my business. Grabby hand. Take one by Oh god. I can't my understand a word that the old man is saying. He's an antique dealer, and it sounds like he's a regular at La Carnival. He seeks out potential customers who may have an interest in antiques and tries to sell his wares to them. He obviously targets La Carnival because of its high-class restaurant with rich clientele. Klantala? With very rich klantala? Do you have a rich klantala? Yeah, I do have rich Oh, you klantala. have rich klantala? Yeah, you'd like to hold? No, thank you. No hold klantala. Taste? Yes, taste. But no hold. No hold. Please, no. Oh, no. Listen! Yes, Yeah. listen to klantala. Listen to klantala. Miyachi has joined the show. What are you guys playing? The Great Ace Attorney Chronicles. The Great Nummer Ace fem. Attorney Adventure. The Great Ace Attorney Adventure. 1800-tals Right, I see. lawyer Although, fight. to be honest, that surgeon looks more like he'd be a seller rather than Va? Vadå? jag tänker bara på rösten på the surgeon. Now you both witnessed the precise moment of this most atrocious incident. Is that correct? Affirmative! The enemy unit was seen attacking the foreigner in what can only be described as an act of war, sir! It was that black uniformed rogue infantryman over there who unloaded the firearm, sir! This man's as impossible to understand as the other. But I'm almost sure I heard a strange noise during that last thing he said. So, this is the decisive evidence the prosecution was threatening. How preposterous! The soldier is claiming that he actually saw the precise moment you shot the victim dead. Yes. Well, are you starting to feel uncomfortable? If I'm honest, I was feeling uncomfortable from the start. Bam! Jag vill ha en hammare så jag kan slå. Now the court will... Nej. Now the court will hear your formal testimony, please.
You would state everything you saw at the precise moment that the incident occurred. Han har blivit sergeanten. Sir, yes, sir! Standing by ready to report, sir! Vad är det för baby crying? Jag vet inte, jag hörde What också the- det. Ja men han pratade ju om att han hörde något skitskumt ljud när han sa det där sista. Så ni hör någonting? Okej. Coolt. Det är du som är gammal man. Usaver moments of the most acerbic afternoon. Han har helt plötsligt börjat röka som fan. Ja, men jag behövde separata lite från han andra. This testimony what the witnesses saw. I was ingesting a regulation beef steak at a restaurant while having a tactical discussion. Oh, man! Tactical discussion. Myself. Han är så gravt schizofren. Myself, I was extolling the virtues of a particular fine golden curry of the military gentleman. At the precise moment, Bam! a firearm was discharged. I observed the enemy's action with my own eyes. Alltså, är det bara en ljudeffekt som händer? I guess. Men jag tror det, för han sa ju att han hör någonting konstigt när han pratar. Han kanske är en bebis in disguise. Vi har jättebra voice acting. The black uniform varsity cadet fired on the English civilian. And from the back, the cowardly little weasel. I was on my hands and knees investigating the whereabouts of my mysteriously absurd and precious curio. Vad? Man förstår ju inte han! Vad säger han? Well, so you, Sergeant Nose, actually witnessed the vital moment. You saw the split second when the defendant fired the weapon at the victim. Yes, sir! Affirmative, sir! That wicked university cadet, sir! The cruel and unforgivable enemy! Fucking kniv! Fucking hell. Han drar kniv i. What times we live in when an English gentleman may be assailed at broad daylight of day. Jag har en liten teori om att det är så här liksom Haverwood också. Japan Max, och hej. Storbritannien hamnade på olika sidor i kriget. Det är på grund av att han dog. Ridiculous. I didn't shoot anyone. Is that really true, Rinosuke? What the fuck? What? Okay. Yes, all I did was pick up the gun that I saw lying on the floor. Great choice, honestly. Precis. After I said hello to Dr. Wilson, I went back to my table and sat drinking some coffee. Some coffee, thank Then, you. when I'd finished, I got up from my seat to leave the restaurant. I noticed an English-made gun next to the chair where the professor was sitting. Hörde han inte när de sköt eller? Ja, va? Hur? Ja. Han bara hörde det. Han satt sig bordet bredvid. Alla andra har hört det. Han har bara suttit där med sitt kaffe. Eller så ljuger alla andra bara, att de inte hörde det. Han blev aldrig skjuten. Han blev typ såhär stabbed eller Ja, någonting. gamla mannen med kniven! Ja men exakt, gamla mannen med kniven och han sa pistolen där. Och han var såhär jättebra på att såhär sprinkla lite gunpowder och trycka in en kula i såret. Så att det ska... Went out, and just as I was picking it up, bang! What? Bang! Vänta, Ja. så han hörde... Jaha, ja okej. Någon annan sköt honom när han Ja, höll i så det var pistolen. det var. Okej, så han hade typ en pistol, han hittade pistolen, plockar upp den och då skjuter de så att det ska se ut som att han har gjort Well, if that's the truth, there was obviously a criminal on the scene somewhere. And somewhere in these two witnesses' testimonies, there's a clue. Oh, jävlar vad skakar. Alltså, There's han a har- clue who was criminal was. Den har The världens jävla darrskador. Fucking öronen floppar. Ryonosuke, you must exercise your right to cross-examine the witness. Cross-examine? What? Do it now! As we have heard, Your Excellency, there is no room for doubt in the testimony of these witnesses. The defendant is clearly guilty. Is this time to bring this despicable student to justice? Certainly, the testimony the court has just heard eliminates any vestige of doubt. Therefore, it is my grave duty to declare the verdict of this trial. Yes. Han säger bara yes. Yes. Är det det man hör? Hör man det? Ja, man hör yes. Ah, okej. What in the name of the Emperor is the meaning of this outburst? I mean, the defense demands its right to a cross-examination. Varför är det här så surprising? Do-do-do-do. Dear me. Let me guess, the Hachimaki headband boy next door told me to do it. How pathetic. Huh? How did he know? How did you know? Pablo. Jag gillar att de gör typ det här samma animation varje gång. Det är liksom, han har gjort det där typ 8 gånger nu. The prosecution objects. This is a clear waste of time. The defense obviously has no experience. How can he possibly carry the cross-examination? Det är jättelätt. Oh my god, det var en objection! Oh my god.
The defense is asserting its right to a cross-examination. Whether or not you think he's capable of Det är it jätterätt, det är bara att is trycka på lite irrelevant. knappar. Va? Det är bara att trycka på lite knappar, det är inte så jävla konstigt. ASMR. Cousin my so commanding. Damn, he's so hot. Ooh. Jag tycker att jag känner väldigt het. His lips are kind of puffy though. Alltså kolla, nej, hans skägg. Alltså kolla, det är ju så här värsta vikingaskägg. Och kolla, han har ju värsta stridsarmorn på sig. Han är redo ifall den gamla mannen skulle komma med kniven. Vad jävlar. Very well. Let the defense conduct a cross-examination of the witnesses. Pablo Chan, vad fan? Pablo Escobar? One. Alright, this is where the battle really begins, Rinosuke. But I don't even know what I have to do in a cross-examination. Shut that Tryck up. Haven't you inte played the knappar, first tryck i. game? Isn't it obvious? You have to expose the... Isn't it obvious? You have to expose the lies in the witness testaments. How? Press E to fire the gun, which means that the soldier has said has to be a lie. Well, yes, but It's just a case of proving it, and the key of doing that is evidence. right. Evidence. Oh, all you need to do is present the size of an indisputable evidence that proves the witness is lying. Han stod bara där tyst ett tag och bara... Now let's go, Rinosuke. Don't let them beat you. Oh my god! All right then. It's all or nothing. Alltså, han slam hörde man. Han såhär... Lite vid den ljudeffekten. Och hans får bara... Han har såhär 2 handflator där han satte handen. Oh ja, jag kan ju redan nu säga att han förra kom in och det satt ingen annan. De satt ju där. Ja, de satt där. Ja, fast han andra kom ju in och bara... Alltså han kom in och bara... Jag såg ingen annan. Eller menar han bara med bordet? Jag tror det bara vid bordet. Eftersom... ja. Cross-examination. See back. Jag tror du ska klicka vidare där lite grann i storyn och bara hej, what the witnesses saw. Okej. I was in just Du måste inte läsa det igen. Vad sa Du du? måste inte läsa det Det här där har de igen. sagt redan. Har de sagt det här? Ja. Oh my god, har han likadan röst som jag eller är den sämre eller är den bättre? Nej, alltså vi har ju redan... Du har redan gjort den här liven. Jaha! Okej, jag fattar inte. Jag är dum i huvudet. Okej, all right. ja. Så det där är bara att han äter. Ja, men det make ju sense. Roger, what the fuck? Okej, det är bara också vad han gör. Han bara typ Ja. tittar på en kruka eller något. Ja, en guld någonting. A firearm was discharged. I observed the enemy's actions with my own eyes. Nej! Han satt ju och kollade på krukan. Eller han satt ju och kollade och pratade med den gamla mannen. Han kan ju inte Ja, ha men- suttit och tittat precis Alltså, då. jag Eller? kan pressa honom. Testa. So, you're saying that you actually saw me at that time? Affirmative! I saw you! Laughing, cackling like a madman as you train the barrel of your gun on the English civilian! Okej, det var kanske inte alls rätt. Som jag... But that's impossible. I only... Allow me to confirm just one point, please. What's that, Private? Thinking carefully about the statement you just made, it seems to me that it must have been just after you heard the gunshot that you looked over to the victim's table. And so what if it was? Han såg aldrig honom skjuta. Yeah. Well, if that really is the case, it would mean that you didn't, in fact, see the precise moment the killer actually fired the gun. And double My sixth sense! Sorry? My sixth sense of danger! I picked up the waves of murderous energy radiating from your foul mind. Which means... A split second before you pull the trigger, I was looking right at you, cadet! Sure, that's not really possible. Yeah, is sure, it? man. Yeah. Bam! Do you think I'd have got where I am today in the army if I couldn't sense danger in the air, son? Alltså jag fattar inte vad det är för ljud. Det är någon bebis som gråter, va? Det låter som det. Han har en barn under sitt bord. Ja, och slår den i huvudet. Dunk. It would seem this soldier is absolutely convinced that he saw you do the deed. This is not good. Prime presser. Oh, det var rätt alltså. Mm. Titta, det var jag som jag sa.
Men from the back. Nej, för han var framför honom. Han var ju framför honom. Hold on. Vad säger han? Nej men jag klickade tillbaka! Fuck No idea också. what I'm supposed to do here. Ja, det är ju det. Listen, Rinosuke, we know that there are lies lurking in the statements. We know It's that time to they're lying. expose them. I understand that. The question is, how? Ja, Ja, du kan säkert presenta jag presenta den där sketchen att jag var inte alls bakom honom. Yeah. Somewhere they'll find something that's not add up. In other words, an inconsistency. An inconsistency. When you find a statement and a piece of evidence that seems to contradict each other, present your evidence with R and rip a witness apart. Just be careful, because if there's certain contradiction that has no basis, you'll be given a penalty. You've jailed too many penalties, the defense case will fall apart and you'll receive a guilty verdict. So that's it. Peruse the evidence of the court record and find inconsistent with witness statements. Alright, I'll give it a try. You can hear the witness's statements over and over again, as many times as you like. So keep your head and be Man measured in sitter your där så här attack. 3 timmar och bara de säger samma 4 meningar varenda jävla gång. I was investigating... Ja, du åt... Jag vet inte... Ja. Och där så hörde han... Ja. Han såg det med sina ögon. Det Men gjorde det här han då? inte. from the Där. back. Vad har du And för... from the back, the cowardly little weasel. Den där då? Det är allt jag har. Eller nej, det kanske var from the back. Eftersom han stod... Men bilden hade ju scorched. Shot from the front. Ja, på front. In front of the chest. Front. Ja. Och den ska jag presentera. Ja. Ja. Yes! Precis, han var skjuten från framifrån. Och han stod bakom honom. Var upp med handen för fan. Nossa. Jag svettas. What the fuck? What are you playing at, cadets? What is the meaning of this subordination? Thrusting some photographic print in my mustache? I mean, man ska inte... Inconsistency, sir. I mean, yes. Så jag kollade på hans hand och bara, There's a "Vad clear fan, vilket ljud!" inconsistency Ja, men here. det är för att han har den där handflatan. Han klappar där. What nonsense! The what the print possibly tells we don't already know. Well, obviously, that I don't know what to say, but the words just won't come out of my mouth. I think this proves beyond any doubt, Your Excellency, that there is no place for an amateur student here in this grand courtroom. So frustrating. Oh my god, it's Go on, so Han. frustrating. Oh, please. Surely this doesn't require an explanation. It couldn't be more plain. Jävlar! To spell it over the insult to the court. Han gör en instant transmission. Kazuma, what? What are you talking about? Instant teleport. It's apparent from the single lens of the photographic print presented by the defense that there's a clear discrepancy here with the sergeant's statement. What? Sergeant Liza Nosa? Yes, sir! What, sir? The statement you just made was this. The black uniformed varsity cadet fired on the English civilian, and from the back they caught a little weasel. Yes, sir! Affirmative, sir! I witnessed the crime with my own military-grade eyes, sir! Then your eyes are broken, you stupid ass. No, that just can't Men han be. såg ju det. Han såg att han liksom... Han såg ju honom stå bakom honom, så han trodde ju det. Så han har inte ljugit technically. Yeah. Det är bara det att det är false för att han blev han- skjuten framifrån. Det måste ha varit Nosa själv. Oh my god, det var Nosa som bara pang. Because. Därför att. Because. Därför att. Glance at Kazuma. Take a close look at the print. The victim, Dr. Wilson, died from a bullet wound to the chest. Sergeant, according to your witness statement, the culprit shot the victim from behind. And that is the obvious discrepancy here. Well, how'd you explain it? What the fuck? Han har det bebis! Jag visste det! Ja, det var det vi hörde faktiskt. Det var det. Det var det han hade knutit. What was that? Something just popped up from Åh behind. nej, his back. det är He sheep pushed trick. down again. Va? Oh my Det är god! sheep trick. Nej.
Certainly, there's a clear discrepancy with the fact here. Would you not agree, Sergeant Nosa? Fucking damn. Yes, sir. At this juncture, that would appear to be indisputable. Until the moment I heard... Oh, fucking hell! Until the moment I heard the firearm discharge, my eyes were... firmly fixed on the delicious Le Carnival steak, sir. What? The last testimony in the court had proven one thing beyond all reasonable doubt. The witness, Sergeant Liza Nosa, did not see the defendant firing gun at all. That's absurd. I think the conclusion was to simple. There is no place for an amateur prosecutor here in this grand courtroom. Ooh, snap! Yo! It's like a complete turnabout in the mood of this trial, just from that one discrepancy. Damn. Han är asbra. This is what being an ace attorney is all about. Oh my god, that's done! But I definitely saw him! Så fucking no-scam. Gör en close-up no-scam på den där bebisens fucking snorbubba. That university cadet there! He was pointing the firearm directly at the victim's back! Yes, I did. I did. But I never fired a gun. All I did was pick it up off the floor. And you, old man, you didn't see the moment the victim was shot either? Myself, I have already been quite clear. The gunshot interested me not. I was far too busy on the floor. Han bara hör någonting skjuta han bara Floor. fuck that. Sorry, what were you doing? I was sucking his... hunting for... Nästan alltså. Hunting for treasure. Between Nosas legs. Oh jävlar! Indeed, they have a coupon my prized coin. On each occasion where I visit our restaurant, it is my habitude to place in my bosom pocket a particular trinket of interest from my shop, Razute. In the hope of meeting a rich diner who might like to buy it from you? On the day under scrutiny, it was the military man that I proffered my high treasure. Believe that he would purchase such a rare find, I did not, but I was presented with little alternative. And then, after averting my eyes Oh for jävlar! the briefest Fucking hell. moment, there was no more, it simply vanished. A cobalt vanished. Hunting around the table, under the table, I was in case my hat had fallen there, and then it happened. No, what the What did you say? What did you say? But why though? Jesse, we need to make more messy. But what? I already smoked it all. God damn it, Jesse. Walter, I require messy. The fuck? Messi. I require Messi. You heard the gunshot, you mean? Indeed I did, but heeded it not, for I was concerned only with finding my absolute high treasure. Nothing could distract me. Out of interest, did you find the coin in the end? No. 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 I see. That lamentable day, the precious Hoikoban was lost to me. No doubt, some unscrumptious scoundrel pocketed the prize coin for himself. Det var bebisen. Det var bebisen. Det var bebisen. Det var bebisen som sköt. Oh my god. För han tittade ju liksom såhär ner på steken. Då kunde bebisen lätt såhär bara ploppa upp en pistol. Som bara gått ner. As I am sure everyone present is aware. Ja, patreon.com Ja, kolla. 50 kronor i månaden, kom på patreon.com så ropsparing. Du måste göra så här också. Det här är rent guld, visst är det? Just det, ja, det är det. Och sen går nära micken också. Nära micken. Oh fuck, jag tror jag råkade muta den. Nej, Nej. den är fine. Kvaliteten bra. No scam, no scam? Question mark. Okej, sen... Nej men du måste, Joel, du måste ju ha den där kameran.
What's up noobs? Det är bra! Det är What's up noobs? Titta, jag också är noob nu. Fan, jag är med i kamera. Jag är här. Hej, titta, jag får... Mamma, jag är på YouTube. Mamma, Jag är på YouTube. Mom, get the camera! Mom, get the camera! Mommy! Mommy! This case demands a swift and decisive resolution. Fuck. Jag fuck upp kameran helt. Nej men titta, det blir jättebra. Kolla vad Ja, gullig det är bra. kamera. Låt det vara så. Our government has promised to send a full report to Great Britain by telegraph this very afternoon. Om vad? Men på... Subscribe också på våra alerts. Ja. Funkar inte på Streamlabs är Och free. Noobspawn finns på patreon.com. Ja. Patreon.com, endast 50 kronor i Nej, månaden. vad ska jag Cocaine tänka? shoes, men, skyscrapers. Alltså, what? Men det är den här... Alltså, Det tog Joel. Just det. Ja, just det, den legendariska riktiga sanna Joel. Just Det är... Jo, vi har inte... Joel vet ju ingenting om streamen, nej. Nej. Du missade allting. Det var skitknas. Det var abov-knas, men försök inte att tänka på det. Du missade det. Ja, han skulle skicka den här rapporten om brottet till Great Britain. Jaha. Innan this very afternoon. Och det var därför de måste vara så jättefärdiga snart, typ. För de skulle skicka den på telegraf. Jaha, okej. Nevertheless, the witness testimony at the court has just heard the inconclusive. No matter how subservient our government feels it must be to the British, it would be unforgivable to deliver a verdict on this trial right now. Jag tänker göra mina egna ljudeffekter för jag hör inte mer. Gör det. What is your position, Prosecutor Ouch? Very much, Excellency. The defendant may have fled the tiger from the front gate, but we will not find a wolf at the back. Va? Oscar Face Reveal. Har du inte sett Oscar förut? Oscar Nej, kanske Face inte har. Reveal. Det har du inte, fan. Jag har inte sett dig heller. Fucking eat camera. Oscar Mouth Reveal. Camera. Men vad fan, du brukar också abusa den. Explain. Upon hearing the next statements, it will become abundantly clear that there's only one person who could have possibly have committed this despicable crime. The equally despicable defendant, Renosuke Naruto. What? He really seems to have this despicable opinion of you, doesn't he? I mean, det är hans jobb, vad fan. You will never see me. You will never see him. I will never, yeah. Men jag kommer det. Jag kommer en vacker dag. Very well. The court invites the witnesses to testify again. You will thoroughly explain the reasoning behind the prosecution's allegation. Is that clear? Fucking Ass-glass, Kirko-glass, ja, Excellency. vad är Kirko-glass? Nu är jag fan... Jag vet... Alltså, Tabsen ser fucking ut som... Vad heter han? Från Jojo Part 4. Cheap Trick. Nej, inte Cheaper, men fucking Joe Road. Han hade samma hår. Okoyasu. Ja. Okoyasu. Ja, Okuyasu Child. Deep Throat and Mike. Om du köper Patreon... Yes, sir! At Deep once, Throat i sir! micken. Awaiting signal to testify, sir! Det är link in bio liksom. Linkin Bio. Excuse me, but there's something... Someone peeking out over your shoulder, I think. Affirmative! The newest member of the Nossa family to rise up through the ranks, sir! Name, Idol! Ja, det är Idol. Fucking Jag gillar bebisen. Han bär det. It would seem those straps are a sign of the sergeant being too strapped to afford a nanny. Idol! Teen-chan! Your father is about to quell the enemy! Your father is about to... Ja, det läste jag. Watch and learn, my boy! Jesus. Alltså, han är skit skum. Jag kommer ihåg att jag tycker att titta på Aurora Borealis. Breathe in the norrlänning way. The true culprit. Alltså jag tror det. Alltså det kan... Jag vill inte att Och det är då kommer du säga mig. Jag vill inte att det är han. Jag vill inte att det är Nej, men han är för cool. Jag vill att det ska vara bebisen. han. Det kommer inte vara någon av de här två. Nej, men det kommer inte. Alltså det är säkert honom. Nej, men det inte kan inte vara han. Eftersom... Han var under bordet. Han var ju Fan, vad bordet. skakig. Eller så var han under bordet bara. Eller så är det... Jag tror det är den där kvinnan som vi såg här tidigare som bara var typ Ja, där en just sekund. det. Som jag typ så här fick göra resten av Nej, första just det. Hon är inte, för hon finns med i flera chapters. Det finns på Steam-sidan. Hon gjorde det secretly. Hon har framat typ den gamla gubben eller vad det nu är. The true culprit. Bebisen. Såklart.
Even if what I saw wasn't the precise moment the firearm was discharged, it's almost the same thing. No. Nej, inte riktigt. Not really, man. Yes, pointing his gun at the foreign man. Here was that young lad in black. That much I myself did see. Sad. Furthermore, a visual search of the premises at the time confirmed that we were the only personnel present. Men va? Varför är Josef Stalin med en liten pill? Jesus. Det är Stalin blandat med Surge, vad heter han? Det är det. Lieutenant... Nej, Gil från fucking Street Fighter. Han är ju samma... Just det, Street Fighter 6. Just det, alltså. Ja. Han var tillbaka. Och någonting som ifall ni inte vet redan om det, Mario Kart 8 ska få nya banor. Typ Jo, det har jag. 48 De ser stycken. jätteskaft ut. Alltså, Nej, det är coconutmal. Just det, jag såg den någon som hette först. Jag bara, coconut måste vara där. Och den var på första fucking Ja, de visste, they know what They the facts knew. going. folk klagade på att kvaliteten av Mac-kartorna är typ såhär low. Men det kanske är early Nej, development. men exakt. Jätteweird. Nej, men de kommer fixa det ju. De har ju släppats typ. Men ändå 48 nya. Ja. Du känns står som där och Mario tittar på Kart för mycket 9. TV sen hans ögon. Jag fucking... Han har kollat så mycket. Paid DLC. Ja, jo, det är paid DLC. Kartorna alltså då. Ja. Men Fang, det är ju inte två Joel. Det där är ju den legendariska riktiga sanna Jag som Joel. spelade alltså. Apex med Spelade Apex, mig. alltså sen gick han ju på toa. Då kom jag liksom bara, jag var ju där hela tiden, men... Ja. 260 kronor, jo, det är fan värt det. Jag hade kunnat betala 500 spänn bara för Coconut Mall. Wow. Lätt! Okej, men vänta. Okej, nu tillbaka till spelet. Famous, jag men kolla. 5 viewers, oh shit. Och vi var typ Holy fuck. tidigare. Oh my god. Titta. Mamma, man kan Alltså till alla nya, om ni kollar i beskrivningen så ser ni ju patreon.com/50 kronor i månaden. Okej. Tänk om alla hade kollat nu. Alltså alla som typ, Alltså då får ni tillgång till våra exklusiva streams. de var jättevärda. Alltså de gjorde en jättecool karaktär i Dark Souls. Ja, Dark Souls får ni bara se på Patreon. Ja, men Joel var förkyld när ni spelade Jag Apex, eller var hur? förkyld förra veckan så därför... Du var med? Nej, jag var inte med. Jo, Du det var lät visst med. du var med och du lät lite konstig bara. Du för lät att bara lite konstig, exakt. Du var med. Ja, visst. Ja, du var det. Vadå då? Jag har kollat själv. Vi har gratis veckan nu bara för att vi missade för en dag förra veckan. Så Är det onsdagar som är gratis eller Ja, måndagar? Ja, och vi missade förra så onsdag. egentligen är den här inte gratis. Ja, måndagar är ska det inte onsdag vara gratis. Jesus 2? Jag tror det. Jesus. I'm sorry Fang, men det kommer bli Jesus 2. Vi kan börja... Nej. Men vi kan börja med Bloons på Vi onsdag. börjar med Bloons. Vi börjar med Bloons. Ja, så blir alla glada. Ja, Nej, ja, så blir alla glada. Då får ni snappa mig när ni ska spela. Ja, om jag ska kolla. För jag ska fan vara med. Men vi kommer köra när ni Jesus, kör Baby Jesus. Kolla med Jesus, kolla med mig. Kolla. Okej, Jesus. nu, snälla. Ja. Okej. Men den här... Waiten då? Men jag tror inte... Ja, men han ljög ju en jävla massa. Ja, och när han gav den där grejen, han ljög ju. Ja, men han var ju sån jävla uppenbar liar. Jag tror han har någonting med det att göra i alla fall. Alltså, Han kanske jag vet typ inte- är sen Men mutad varför eller hostar någonting. han? Är det bara en characteristic eller är det för Nej, att- men det är för att han typ själv blev skjuten eller någonting. Indeed, alone he was the Englishman dining all by himself. Men han var ju inte det. Eller? Ja, I don't know. Alltså man kanske själv tog en massa droger. Det var kanske droger i kaffet som gjorde att man typ så här hallucinerade fram grejer. Det var egentligen vi som sköt. Jag praisar you. Tack så mycket. 6 tittare, holy shit. Oh my god, snart har ni ert nya rekord. Ja, kör nu. Invite alla människor. Therefore, om ni har no någon- one bara other bjud than in- the bjud black in folk. uniform cadet Like- could have dispatched the Englishman over and out. Just bjud in folk. Alla skit. Invita alla som Just kan enjoy. titta för... the testimony. Någonting. Wait, han dog. that's nonsense. The victim, Dr. Wilson, wasn't alone at all. Alltså jag hatar att han Please, heter Dr. enough of Wilson. these house birds already. But there was a woman. There was a young woman at his table. You must have seen her. Everyone there must have seen her. If you call yourself a lawyer, then you will respect the rules of the court and speak accordingly. We're not here listening to your fantasies. Is it evidence by Röda Kors bebisväskan. Ja, det är det Röda Kors han har på grejen. Det är bebisväskan. Aldrig sånt att det är viktigt Det stämmer. Hallå. Hej. Ja, det är bebisväskan. The prosecution has photographic evidence of this fact.
Is this a photographic print of the scene of the crime, Counsel? Jajamän, så här, kolla. Det är till och med blod på steken. Fast det är blod från steken säkert. Ja. Ouchie, det är du. Det är han jobbiga, Ja. skitjobbiga. Indeed, of the table at which the victim was dining, Varför taken kan man by säga det? investigator Han är immediately after the vittne. incident. Gammal Han är särling. där. As can plainly be seen, there's only one place set. Ja, alltså det stämmer ju. Det stämmer ju. Men han satt bara, hon bara var där och typ så här tittade på. Eller så är vi fucking schizofren och började hallucinera en massa grejer. Det var knark i kaffet. Suddenly based. Certainly, based on the appearance of this print, it would be reasonable to conclude that the victim was not in the company of anyone else. Photoshop existerar. Exakt, 1800-talet. Stalin gjorde det. Stalin gjorde ju Photoshop på typ 1900-talet i alla fall. Fucking satt och typ pexade ut folk. Där. The court will add this new photographic evidence to the record. Vad är nu? Ja, men det är liksom, det där är ju utan gubben. Ja, det är utan han. Så det är ju ny. Water. Det är inte vin. A bottle of carbonated water, okej. Fanns det carbonated water på 1800-talet? Eller är det typ såhär jättetidigt? Vad hette spelet? Jag måste googla det här. Ace Attorney, Det Great måste ju- Ace Attorney Adventures. Det måste ju vara innan, vad heter det, 1900, innan andra världskriget. Joseph Även Stalin innan and the första. creepy toddler, Gamma Sailing and Japanese Emperor. Precis. Yeah. God damn. Stalin. I don't understand. Vad hette spelet nu igen? What's going on here? Ace. The Great Ace Attorney The Great Adventures. Adventure. Tror jag. Adventure. Och sen själva remaken heter Great Ace Attorney Chronicles. Ja, det är den här re-releasen. Som att den här och sen har den Great Ace Attorney 2. Chronicles. This woman though. So it was but nobody else saw that woman. The waiter before said the same thing. He maintains that Dr. Wilson came to the restaurant alone as well. Vi ska se ifall det finns. That's not true. I saw her. I swear that I saw a woman with him. Skitsämst internet här ute. Hur klarar du det där, Jon? Men jag vet. Jag Alltså, vet. jag okej, den är dålig. connectad till det internet. Det är därför jag har bra internet. Men Okej. utanför Ja, den, utanför då är sämst. är det... Ja. Men jag vill veta när den utspelar sig. Oscar, du måste läsa. Jaha. It would seem that we'll be able to telegraph the report to Great Britain on time after all. Ha ha ha! Thank you, everybody here. The witness testimonies we have just heard leave no further room for doubt. 3 viewers igen, fan så här. They are very sensitive political times, as we all know. The ink is still fresh on treaty with Great Britain. To think that I, the Takasuchi Auchi, will have contributed to enmity of these two great emperors is a great honor. Near the end of the 19th century and the dawn of the 20th century. Så det är typ 1899. Ja, 1800, slutet på 1800-talet. 1890. Det är ju hade- Oscar, Jon har NASA-internet. Hur får problem att ladda ner satellit, hoppa S-range. Alltså, jag har jättebra internet, jag kan inte till den. Ja. När den inte är connectad, Ja, men det där är alltså grejen. typ Du connectionen. sätter ät och sen sätter Liksom- du bara använder den. Ja, men jag förstår Din vad du menar. 4G Ja. funkar inte ibland inte för att... Nej, jag fattar ja. skitsen. Ja. Ja, men jag har ju också min dator bara ploppat in en jävla internetkabel till den. Hur gör man det där grejen? Du How skulle can bara this be äta, tror jag. Ja. Och så, det kommer inte upp för dig. Det ser inte ut som att du har ätat någon. Men för dem syns det att du har ätat dem. Tror jag, eller? Hur mycket megabyte sekund? Jag vet inte. Jag vet inte. Det kan man kolla jättelätt, herregud. Ja, men Men vart ska nu jag är det kolla? lite... Men gå in på Google bara. Kolla, gå in på Google och sen trycker du, alltså söker du på så Wait. getavirus.com. Wait. Ja. Okej. Getavirus.com. Ja, vad ska jag... Va? Speedtest. Sök bara speedtest. Inte spedtest. Speedtest.net. Den första som kommer upp. Den är jättebra. Köp den. Det blir säkert bra. Starta. Ja, du streamar nu också ser- nu som kommer, det kommer också ta ner lite grann. Ja, Men- exakt. Men... Du ser hur, helvete! Jävlar! Det är fan högre än min! What the Holy shit! 450 nedladdning! Mamma mia! Mad! That's mad. Men uppladdningen borde vara... Ja, men det ligger också... Vad så Jesus Christ! Jag är tur om jag ens får fucking dubbla digits för det här. Jag har ganska så precis typ hälften av det du har. Men jag har så dåligt så jag måste... Hur mycket? Alltså han hade 450 download,
230 på upload. Nej okej, 187 säger den här. Men det var fan 200 flera gånger uppe i. Det här är meningen han streamar också. Det här är medan han streamar. Uppladdningen tar ju skit Vi mycket. streamar också i 720p 60 för att vara specifik. Så 450, 180. Så jag har 500 upp och ner. Get on my power. Men alltså, vad fan. Det här är med stream också. Streamen drar ner lite grann. Exakt. testa Jag utan streaming. lovar han kommer upp i så här 805. Det är sämst. Get on his power level. Han kommer upp i 3. Han är värsta level 3000 draken alltså. Jag lovar. Vem är det som säger det? It's not over yet. Det är säkert... Det är säkert Ja, han, det ja är precis. Ja. What? If what you say is true, then there's something going on here behind the scenes. And now's your chance to expose it, to draw out the truth in your cross-examination. I don't know, customer. Bam! Vart tar min hammare? The defense is entitled to cross-examine the witnesses. But make it quick. Understood? Sure, it ska bli some bending at Jag ska times. slå med den där i bordet varje gång. Jag ska skaka i kameran. Då är det bra. Jag har min arm här redo för nu jävlar. Okej, let's go. Nu ska jag krossa honom. Och nu ska du krossa bebisen. Hold on, jag vill se den här först. Vilken vill du se? Jag vill bara se alla. Okej, en person. Och sen carbonated water and steak. Lunch can be seen on the victim's table. En då. Exakt. Table for one. Basically. Kolla på people också. Vad det står om dem. Han bryr sig inte om. Han bryr sig inte om. Inte om. Cocaine, shoes and skyscrapers. Ja, så är det. Army Sergeant och... Sen, Nej, han bara 67. Han ser ut att vara 90 minst. The fuck? Det där är inte 67-åring. He lost toy era coin. That's what 20-åringar som vapor ser ut. At least I have good internet. Nej, du har inte bra internet, fan. Ditt internet suger. Det är Han är ju 20, han vapar ju bara. This is what drugs do to you. Don't do drugs, kids. It's almost the same thing. Och han är 90 och han har inte tagit en enda vape någonsin. Yes, pointing a gun at the foreign man, he was that young lad. Men han var ju Men inte han på bordet, tittade ju eller? inte. Men han... that much I myself did see. Så han såg ju någonting i alla fall. Men det är någonting som har med... What do you mean only person? We were on the personnel. Nej, det var de inte. För waitern var där. Ja, har vi inte hans... Presenta waitern. Waiters Kan inte grej. presenta honom? Okej, du kan presenta dem där. Men presenta kan du waitern... Waiters business card. Ska jag testa den? Testa. Ja, så jag tänker ju han är ju där. Okej, vänta. Innan vi gör det, jag vill bara kolla igenom allt. Jag kan också bara pressa honom först för att se vad som händer bara. För det gör inget. Du ska bara veta, Björglin internet, det är vad man Indeed, snackar alone he snabbt. was Englishman dining all by himself. Ja, han... Therefore no one other than black uniform cadet could have dispatched Englishmen over and out. You... Men lägg av! Jag vill gå tillbaka! What do you think? What do you think, Rinoski? What's the matter? I can't find anything. I can't find a clear discrepancy anywhere. I'm done for. I can't win this trial. No. Yugi, you gotta believe in the heart of the trial. Listen, the first thing you do is calm down. You can't expect the witness test statements to be full of holes every time. Just take your time and try to tease more information out of them first. Snake! Ja, liksom man ska pressa. Ja, pressa. What do you mean? Oh. You can choose either press or present against each of the witness statements. If a witness saying something you're suspicious about, press him on with Q. With a little luck, you may get more details, which could prove to be crucial. Betala för Patreon i beskrivningen 50 kronor i månaden. Gör det, do it. Alltså... Jag gjorde det, titta vart jag är nu. Jag är on top of the world. There's no Alltså sense. om ni köper Patreon så kanske ni kommer hit. Alltså vi flyger ut det. Nej, Joel, du orkar sluta säga så. Jag flyger ut det. Vi flyger ut Oscar från Titta fucking Discord, käka flex Afrika. oss. Flyger ut mig från Afrika. Ja. Ja, jag kommer ju från Afrika. Jag är ju... Mitt riktiga namn är ju Babek. Alright, block. I'll press them like a block of tofu. Va? Där var Vilket det. namn är Babek? Ja, säger det. Jag heter Babek Mekitalo.
Mektaluba. Come from the village. Kan han välja hur mycket det ska blåsa? Så de fick Kolla vilken cool prenumerant vi har. What the fuck? Hej Fok. Det är Reese från Persona 4. Det är så jävla cool. Alltså, jag vet inte vad du gjorde Fok, men din prenumeration fucking fungerade. Det har inte funkat jättelänge. Ja, jag har sett den. Den var inte alls något cool. Vad bra att din grej funkar. Vad bra. Det var sämst. Sen om du vill kolla på exklusiva streams också Fok, då finns det ju patreon.com/noobspawn i beskrivningen. När ska ni skaffa en OnlyFans då? Alltså vi kan ju bara Det är stå på, gästens- vi kan ju bara stå på Jag är inte 18 plus 18 på än, så... Patreon. Är det inte? Jag är 18 Okej, Joel Vi kan ju bara stå exclusive. på 18 plus på vår Patreon. Vad sa du? Man kan ju bara stå på 18 plus på vår Patreon. Ja. Jag vill Okej. nästa vecka ibland. Nästa vecka. Nästa vecka. Jag vill ha på onsdag. 31 subs. Okej, jag antar att vår alerts funkar igen. Jag hoppas antar det. det. Den har inte funkat på Den jättelänge. funkar, men nu funkar det när fucking funkar Fok den. subbade. All right. Ja, vi kan skippa. 31 subs. Fan vad duktig jag är. Wow. Oh my god, jag är en av dem och jag är här! Oh my god! Wow. Så om ni subbar kanske man kommer hit liksom. Okej, jag kan pressa den här. Ja, men pressa honom. Pressa Nosa. Nosa with the nose. You must have noticed someone else at Dr. Wilson's table. There was a lady there. Ja. Exakt. I have been pained to point time and time again. I feel I'm growing collars in my ear. And yet, no one has appears to have caught even a glimpse of this woman. If only there had been more people dining there at the time. Someone else would have noticed her. Unfortunately, it was already past 2 p.m. when it happened. The quiet time between lunch and dinner at the restaurant. But I know, of course, the place was almost empty. Is what you expect? Oh, nej! Det var helt... Nu är det jag som... Certainly, 2 p.m. is neither here nor there in terms of time to eat. I wonder if there was a reason why the victim was eating at that time of day, and why he was alone. Han var Exakt, fucking han var hungrig. Han var hungrig. Han var sugen på en jävla styck. Okej, Oscar, I understand if some people can't handle the truth. There was indeed a reason. Men det var inte bra. There was. This was found in the victim's jacket pocket. What is that, counsel? It's a medical report card, Your Excellency. It would seem that the victim had appointment at the clinic prior to visiting the Jag restaurant. måste göra mina egna ljudeffekter. Animal Crossing. Ja. Hotta clinic. Nej, han måste säga bara. Had a clinic? Yes, there would be for the date in question. 19th November, noon to past 1 p.m. Yeah. The word of the incident. So the victim went for a late lunch following his appointment. Oscar, it's fine. Du är ju ingen internetexpert. I understand if you... Min wisdom är beyond your internet to comprehend. The prosecution felt no need to submit evidence before, as it really no bearing on the case. I wonder. What do you think, Ryunosuke? Well, it is hard to see how it could be related, really. Remember, you can request for it to be entered into the court record as evidence if you think it could be useful. Should I ask Dr. Wilson's medical report card? Yeah, Is it evidence why or not? Yes. Ja, men såklart. What the fuck? Det Var det samma dag som han blev mördad? Ja, Ja, men då är det allt med. typ en timme I'd like to ask the medical report card to be submitted as evidence, Your Excellency. Det var On doktorn what som grounds? gjorde det. Han hade så här opererat in en själv. liten pistolgrej in i honom som sköt och sen dissolvade den så här. För de gjorde aldrig en autopsi. Nej, det gjorde de inte. De bara tog en bild och typ tittade på honom så här utanpå. Så de hittade aldrig den här lilla The pistolen. court som has var- already heard a conclusive witness testimony. Additional evidence would be extraneous. Not to mention the victim's movements prior to Jag ska bara lägga på min huvud. I will let restaurants have no concern. Så ser du nu att jag har stor hjärna? Kolla vad stor den fin den är. Whether or not they are for concern is up to for us to decide. We have the right to explore all possible avenues. I beg your pardon? Jag You have tänkte, no authority to refuse a perfectly valid request for submission of evidence. jag kan säkert få mikrofonen. Vilket Så långt här, va? tutorial alltså ändå. Är det här lite tutorial? Det här är ju tutorial Ja, det är trial. det Alltså, första. det här är Just det, det här är första trialen. första trial-spelet. Ja, men de brukar vara... Men fucking class trials i Danganronpa, det är fan värre. Men Det också är så, fan- vi har också Bara- voice actor och drar ut på det som fan också samtidigt, Ja, men så. vi sitter ju och snackar. Du pratar ju bara om att de ska Patreona, vilket är bra, men det är det man ska. Ja, just det, ja. Ja just det, ja, Patreon.com från Very well, the court will grant the defense's request.
Youngsters these days are forever asserting their rights. It's almost disturbing to Vad menar han? Liksom rights of young people, maybe of one particular gender. Why is Darth Sidious chilling with the guys? Ja, han gick, jag vet inte vad fan. Jag Why is försvann. Darth Sidious chilling with you? Vem är det? Vem är då? Han. Darth Sidious. Darth Sidious. Vet du inte vem Darth Sidious är? Jo, jag vet vem det är. Officer, kindly add the victim's medical report card to the court record. Draw. To the court draw, exakt. Hotta Clinic. Come in right now, Det är slip så roligt. loose. We have to explore things from every possible angle, even if it don't seem relevant at first. Höger, jag hör det. Right, I hear you. You cannot get conspired. The belong to trial as much as you like. What if I But the verbally festival assaulted already you? for you. Or perhaps you've forgotten the witness's testimony is no leave for doubt. Feel free to reiterate or accused correct Gutasan. Du, nej, nu kommer jag skriva igen alltså. Indeed, alone was Englishman. Men jag har inte röd facepaint, jag måste ha röd facepaint. Och inga glasögon, Men I don't know. Men har vi inte... The Waiter var ju Jag där. vet inte, jag kan inga av Darth Sidious lines. Darth Sidious, men that's the Emperor. Do it. Nej, alltså jag ska pressa bara på mig grejer. Do it. Nej. Good, Anakin. Which was Good. gone at that point in time. Kill him. But I told you already. Do it now. That's only because I picked it up off the floor. Well, obviously, as the culprit, that's the only way you could explain it that way. I just finished drinking my coffee and I was about to leave the restaurant when... Oh my god, I noticed a gun on the floor at Dr. Wilson's feet. Vänta, är det någon som har blivit mördad? And at exactly that moment, The whole horse, the emperor. The gun. a gunshot rang in my ear. För att han har rött i ansiktet, Darth. Ja, nej, Darth. Ja, shit. Jag är dum i huvudet. Jag har tänkt på Darth Maul hela tiden. Gud vad dum. Jo. What do you mean? In your Jag hade behövt case, vit facepaint. Han tar fram sin kniv igen. Oh my god, nu ska han mördas. Found the pistol on the Någonstans. floor. Han mördar någonstans. Åh nej, han är rabbin. Picked it up. Han har inte sett till och med en liten klippa på predicament. huvudet. Bebisen är nyfödd. Han därför Well, tar sin as kniv. contrastly, I failed to pick up the carbon from the floor and found myself in an equally testing predicament as a result. Anyway, the fact remains, myself, I did see you, with pistol in hand, standing over the foreigner. A visual, ska jag pressa på den här? Nej, men A visual jo, search kör. of the premises. But we know you at the Waiter var ju där. Ja. So like, we have that. You must have noticed someone else at Dr. Wilson's table. Men var det inte det här vi... Ja, det kanske det var. Ja. Ja, exakt. Vi har redan sagt det, men bara fucking skippa allting. En get! Du vägrar lyssna, din lilla skitunge! Och du vill alltid ha dina rättigheter. Jesus Christ. Jesus. Han tar fram det jävla kortet. Ja, han bara, här kan jag få tillbaka den. Tack så mycket. Det här är evidence. Ja, ni är kopplade sådär, ja, okej. Det måste ju som, vad heter det, använda the Waiter evidence. Jag ser som. That's how to progress a story, känner jag. Va? Waiter, Therefore no the one... Waiter evidence. Okej, men om vi går tillbaka. Indeed alone. Okej, tillbaka. Och det är den. Okej, jag går tillbaka. Okej, tillbaka. Och det här är den första. Okej, tillbaka. Ja, det var det första. Okej, shit. Yeah. Så like, den enda jag ser här är... Ja, men om du går in på present. Jag vill se vad de säger om den där jävla lilla lappen. Den där? Nej, den där ja. Medical report from the hot clinic was found in... Okej, nej. Det sa ingenting i princip. Man kan inte examina den. Jo, man Man kan kan examina examina allting. den såklart. Ja. Ja, kan man hitta typ så... Men vad det för... är som ingenting. Nej. Du hade inte fått lära dig annars, typ det. Eller annars hade du fått lära dig. Examine. Kitchen entrance. Alltså det måste ju vara den här på något Yes, sätt. eller? han har ritat så här inne i sitt lilla X så han skriver så här I did it.
Varför inte Joel pratar i tredje person? Ja, just det! Du pratar inte i tredje person mer. Det gjorde du tidigare. Också hur amazing och sexy och bra du var. Okej. Ja, det är en grej du gjorde jättemycket. Vad har hänt? Ja, ja. Oh, fuck också. Du har helt missat. Men allting. du har... Ja. Nej, så det måste vara Men den tredje. precise moment the firearm was discharged. Han såg inte exakt när det var. Här. A visual Waiter search var of ju the där. premise. The waiter was there. Men du kunde inte presenta hans... hade vi testat presenta hans kort? Alltså den där. Nej, hans visit card. Den där. Nej. Ja, business card. Hade vi inte det? Nej, jag tror inte Nej. jag testade. Testa. Jag kan testa. Yes! That statement contradicts facts demonstrated No. by this evidence. Han bara, no. No. What are you talking about? As far as I can tell, there is nothing untoward about this evidence. But that... Men vad fan? Oh shit. Oh my god, förlorat. Åh nej, han sköt oss! I can't help that. Så han har så här 5 kulor i sin pistol och bara... För de sköt en kula i honom och bara... Joels narcissism. Exakt, du måste vara mer narcissistisk, Joel. What the fuck, alltså... Prata i tredje person och vara narcissist. Jo. Var ska jag pressa på mer? Dining all by himself. Har jag pressat på den där? Ja, det har du. Nej, det har du inte alls gjort. Jag kan testa. No one other. Ja, men det finns ju säkert. Why are you telling the truth? Wow. What did you say, Carrot? I clearly remember. Ja, där. Det ledde. Sitting across the table from the professor. Perhaps one of you might not have noticed. For both of you to have failed to see the professor's dining companion. It's just not possible. Well, Alltså, han är så jävla ryckig. Han kommer för fan dö vilken sekund som helst. Unfortunately for you, defendant Naruhodo, it's not just a case of these two witnesses alone. Ja, det är den tredje victimet också. Eller, Sorry? snubben. jävla helvete. Helvete. The waiter whose testimony the court heard earlier clearly stated the same thing. Ja. He also said that the victim was alone. Åh nej, han kanske var ensam. Jag har sagt det hela tiden. Han har tagit droger i kaffet. Proponent of this phantom lady. But I... Butti. If such a woman were to indeed present at the scene, the prosecution demands to see proof. Finns det proof i bilden eller någonting? Nej. Det fanns inte And det. if no such proof exists... Oh, vänta. Alltså bilden på vänta. kroppen. Ja. Finns det... Ja. Jag tänkte om det var något i bakgrunden på kroppen. Ja, Här då. Typ. Examen. Nej. inte direkt. Ta fram magnifying glass. Kolla ifall det finns typ så här fotspår eller någonting. Ja. Okej. Jag vet inte, vad fan ska jag veta? Eller har han typ så här någonting på kläderna? Att han typ så här har hair? Nej. Den andra bilden då? Ja, men den är ju... Den hade vi kollat ju. Ja. Och det finns ingenting som clear. Stolarna! Har fler folk på Patreon? Jag vet inte, vi har inte kollat. Kan det vara typ så att stolen är utdragen? Och bara, nej. Den stolen är utdragen. Jag kan säga till Då det. måste de ha suttit där. Punkt. Excellent. What the fuck? Vänta, vadå? New Så där information. man kom vidare. Well, yes, but I don't feel like it changes much. Nej. I can't say that it brings any real discrepancies to light. I wouldn't be so sure. Let me see the medical report card you got before. Jaha, man skulle gå igenom efter man fick medical report card. Oh, you mean this? Yes, this is a brand new piece of evidence. So perhaps we should examine it a little more in detail. How exactly? Because better 50 kronor per månad. Alltså den här delen känns som... minns du i Danganronpa, Jon? När Celeste... Nej, inte Celeste. Ibuki typ pratar om grus. Oh my god! Vadå grus? Hon dödade henne med gruset! Och liksom, det är typ såhär, vad kan ha varit Lyssna mordvapnet? inte Joel, lyssna. Ja, men vad fan. Vad kan ha varit mordvapnet? Och så här, är det det här? Liksom, Är det kanske grus? Är det grus? Och man bara, ja, du har rätt! Och man bara, what? Hon bara, jag bara lurades typ. Och sen bara, nej, det stämmer, det var När gruset. ska du spela 3? Jag vet inte, jag ska göra det Du snart. måste komma ihåg Ja. att kontakta mig när du gör det. Ja, just det, du ville vara med. Jag vill jättegärna Ja, vara med men när då du gör ska jag trean. kontakta- Speciellt 3. Ja, men då ska jag kontakta dig när jag spelar Our där. favorite patrons, vi har inga alerts för det, så vi måste manuellt kolla, men vi har inte gjort det. Inte så... Vem var inte det samurajen? Vem är samurajen? I mean, okay, I guess.
Vem är det samuraj? Har vi Patreon här uppe? Samurajen, han har varit där sedan början. Vem är samurajen? Och vem är samurajen? Vår childhood friend, you know? Jaha, ja, Frank okej. Hudson, Jag tror vi har fått nya Patreons. Tror du? Ja, ser ut som det. Ja, Fem. det har vi absolut fått. Gratulerar till er. Med. Nice. Gillade. Okej, det är bara en som har likat någonting. Det är en som har gått med. En till. Vi har fått en till. Vi har fått ett meddelande också. Vem har skrivit? Vad har han för profilbild? Vänta, vad är det för profilbild? Nu vill jag kolla. Jesus. Ja, vi har just nu 5 sponsorer totalt dock. Nice. Vilket, alltså, Men ni har ju fan tjänat det är fan pengar. alltså, Ja. Ni har ju det, typ. det där är hur många per månad. Om folk avbryter så går den där grejen ner. Men hur mycket vi har tjänat totalt kan vi alltså... Jag kollar våra intäkter. Intäkt. 200 spänn. 203 spänn, jag tror det är 203 spänn. Jag tror att jag men har det- tjänat som sammanlagt. Vi har tjänat Det är inte dåligt. 203 kronor. Och alltså ni kan ju höja... Det blir ju 100 spänn till dig, 100 spänn till dig och 3 spänn till mig. Jag vill ha lite pengar. Om ni går in på patreon.com/noobspan 50 kronor i månaden så kan ni höja det numret om ni så gärna vill göra det. You notice that some piece of evidence bear magnifying glass. There's someone to make salmon. Press space. Ja. Use... Pil upp, pil. Man kan vända på grejer! Vi ska kolla, vi ska vända på kortet. Vi ska vända på business Alltså card. business cardet, exakt. Bruh. Och där kommer det stå typ så här: Rotate. professional murder for hire. So rotate the evidence in all directions. Han kanske inte ens är en... En waiter. han kanske inte ens är en waiter. Det kanske är bara plant, you know? Ja, men det So kan rotate det the evidence in all vara. directions examined from all angles. Alltså jag lovar det typ såhär, jag är en professional murder for hire, liksom en professional hitman. Och så kollar man hans intäkter. Och så visar det sig att We han can fick move the 10 000. crosshair Jag är around ett to hunt 90 for månader. clues. Ja, ifrån det är någon som har gått med så höjer priset. Men om om man avbryter då är det inte i månaden, då är det bara... Den visar alltid Nej, det är inte 90 månaden, eller? Just nu är The det. crosshair starts Har ni supposed to... dragit upp den? Nej, alltså för Nej, oss. alltså- Vi får in... alltså, vi får Jaha, in. ja, men Fang frågar, vänta, höjde Press ni space inte to 90 investigate månader? Nej. further. Jag funderar på att köpa en till partner. månad, för det var I fan think you should värt take a det. first look at this. Det var fan värt. Ja, Jag var första Patreonen. Eller? Visst var jag det? Ja, jag tror det. Jag tror det första. Jag tror See jag if var there's först. in something För to att jag är så learn by duktig. examining in more detail. Alright, I'll see what I can do. I need to use... Up, down, left, right, B, A, B, A. Up, down, left, right, B, A, B, A. Okej. Och space. Glöm inte And space. Okej. Medical report. Man ska vända på medical report. There's, you can ju do... Jag ska styra med den. Vad har du missat med att... Ja, du ska öppna den. Fan, typ inte treat. Vi kommer Typ, ingen alltså, vart. vi Fast kommer nu in. kommer vi någon vart. Nu hittar vi lite grejer Nu här. hittar vi grejer. Nu händer det saker. Beep, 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 beep. Let's have a look. Holy shit, kolla på han. Let's have a look. man. There's some kind of medical history. There's an entry there if Presser was killed. Extraction of molar with topical anesthesia. Extraction of molar? You mean he had a tooth taken out? It seems so. Just before the incident, he had a bad tooth removed. Perhaps they use laughing gas, the most modern practice in the West. Det var inte han som käkade. Oh! Det var hon som käkade. Oh my god! Yes, I've heard of this. För att han kan inte ha ätit med anesthesia. Nej. Eller någonting sånt. Det är true. Det är true. Det var hon som käkade hela tiden. I hard to believe you can actually... There's actually anything that actually Klarar stop gymnasiet. you. Exakt. Jag och Fang förtjänar ju liksom hälften av pengarna. Eller hur Fang? Du och jag, hälften av pengarna. 50 spänn var. There's a cautionary note from the medical practitioner as well. Strictly no food or drink. Ja. Yeah. Oh, nice. We took that. Okay, strict no food or drink besides water for 3 hours post-procedure until anesthetic effects have passed. Really? Sounds like information worth bearing in mind. Nice! Jag gillar nog bara, det där kan vara bra att komma ihåg. De liksom nämner ingenting om att det där betyder ju att det här är det här. Fucking This new information. The meaning of that one particular statement totally changes. Ja! Ja. So it can have to listen to the testimony again, don't you? Definitely. Nice! Well, nice! Det var smart jag är. Det var inte jag som räknade ut det. Hold on. Innan vi fortsätter, jag vill se på den här. Ja, jag vill se på hans kort.
Chief Inspector Struve. Criminal Investigative Division. Criminal... What? Det är inte hans business card. Han är inte en waiter. Nej, han är ingen waiter. Det är han, men det är inte... Han är inte en waiter. Det är inte en waiter. Nej, han är ingen waiter. Wow! That's unexpected. That's unexpected. Look, do you see it says witness name here? Satoru Hosonaga. Well, yes, business cards do tend to show the person's name. That's sort of the point. It's not the name that's unexpected. It's his job title. His job. Oh! Chief Inspector Satoru Hosonaga, Primary Criminal Investigation Division, Imperial Police Bureau. Alltså, varför är han så dum i huvudet så att han typ så här säger ett arbete, sen ger han in sitt business card och bara bevisar att jag inte är den jag säger. Här, varsågoda, ta det. Om man bara gör så här då. Så faller hela hans testimony. Så. Alltså om jag får ett kort, då kommer jag automatiskt bara titta på det. Ja, men man tittar ju liksom så här, tittar på baksidan liksom, så ifall det verkligen var hans business card. Man kanske sparar han för liksom att Han är skitcool, Adrian. Vad snackar du om? Inspector, what on earth? Ja, när skulle vi få de här gardinerna? Det måste vi få. Vi måste ju få dem. Jag och Frank ska få varsin eftersom det är the legendary Noobspawn-gardinerna. Exakt, men det måste vi The få. police have a lot of power and influence. If they're wielding it somehow here. Nice. Has been updated in the court record. Best part of the stream. Alltså jag vet inte varför ni gillar de här gardinerna så mycket ni håller på. Jag har inte Alltså, stängt på de är det. inte vackra, men de är ju liksom alltid i bakgrunden. De är iconic så här. De är ju iconic, de är ju alltid i bakgrunden. Nice. Okej, då har vi det. Sorted out. Är det nu jag bara tar den där musen? Vi skulle vänta på alla nu. Okej, nu presentar vi egentligen. Ja, nu jävlar. Nu kommer vi fram i storyn. Wait, vad skulle vi presentera? Mot only person present. Där. Och så kan du säga det där att... ja, precis. Precis, det där. Nej, fel. För det stod ju att han käkade. What about the last statement made by a He witness? was dining alone. Nej, det gjorde han inte. För han... he didn't even dine. Ja, okej. It's perfectly reasonable to me. Exactly, perfectly reasonable in every way. Oops. Ja, nej. Papang. Ugg. Shit. Sunvolts, hallå, välkommen. Alltså, om du vill kolla på mer av våra streams så finns det ju i beskrivningen. Patreon.com/noobspawn, 50 kronor i månaden. Okej, jag kollar options en gång och kollar om man kan save ifall saker händer. Ja, men titta Finns där. ju en save. Save i mitten av skärmen. Jon börjar leta på vänster sida. What is save? Nice. Autosave. Men titta, det är inte så jävla svårt. Vi listade ut det. We know everything now. Yeah. Exakt, för nästa är här. Dining all by himself. Eller den här. Dining all by himself. Nej, dining all by himself. Den, det är den. För he didn't even dine. Yeah, he didn't. Det var old lady Där har vi den. tinnade. Ja. Yes! Ja. Och musiken slutar så det är rätt. Ja. Damn, are you hitting on me? You wanna fuck? Joel, ta kameran närmare. Gör en sån där Joel close cam. What if I racially oppressed you? Glöm inte att ha den här. Den här alltså. Joel cam. Bottom text. Sam. Sam. Jag har börjat säga Sam så mycket. Cocaine, Unironically. Jag säger Sam jättemycket. Joel, det är du som har fått mig att börja säga Sam. Ja. Så nästa gång att Steam Bloons, eller ja, börja i alla fall. Sen kör vi Jesus Christ. Ja, Nästa vi kommer börja nästa stream med Bloons. Och sen kommer vi köra Baby Jesus Christ, tror jag. Baby Jesus Christ, ja. Baby Jesus Christ RPG. Sen är det Jesus Christ nästa vecka kommer vi säkert köra Rise, Jesus Christ Rise, eller vad det var den tredje. Ja. Jag vill också vara med då och titta på. You're witching a lad. Call yourself a lawyer. Vi måste göra en emote av... Om vi kan göra emotes så måste vi göra en emote av mitt ansikte. Ja, men ni måste ju ha en av Baby Jesus också. I wish I could do it. First and foremost here, I am the accused. Brunowski. Everyone stumbles on the words occasionally. Under the circumstances, I wouldn't worry about it. Thanks, Kazuma. Thanks. I could see it quite clearly in the cross-examination you just carried out. When you raised your hand straight up like that, so purposefully, you knew exactly what it was you want to say. Don't feel like you have to choose the words carefully. Just say what you're thinking. All right. And thanks for the advice. Just say what you're thinking. You're so handsome. handsome. I mean, Han andades.
Va? Correct, son. This is a medical report belonging to the victim. I The see. baby Jesus about And I prison don't too see. much. What happened, boy? Comparing what is written on this report card with your witness statement. Something clearly doesn't add up. Dear me, have you forgotten my words Yes, so voice soon, you acting. amateur? Sorry, what? You are not to interrupt court proceedings with your amateurish drivel. But Let's see if you can explain the words you might understand. It was after 2 p.m. in the afternoon and the victim was murdered at the restaurant. Whatever he may or may not have done before that time is completely irrelevant. No. No. but Did you, that's- Boris Johnson? did you no. just grr? No, but it does mean that you're entitled to a beautiful new blue passport. No. Remember, Nosuke, you don't have to use clever language or fancy words. Just make your point. Your Excellency, I believe we're finished here. There's certainly no need to prolong this trial further. Förresten, jag har fixat en exklusiv intervju med er. Ni ska ju få vara... Joel vet ju vad det är för någonting. Ni ska bli intervjuade. Vi kommer bli intervjuade. Ni kommer bli intervjuade. Ja, vad vet jag? Varför har du inte sagt det? Och då kan jag... Vi kan säga till alla de här att de måste gå in och kolla på den exklusiva intervjun sen. Ja, just Det måste ni skriva. Då Ja. får vi jättemånga tittare på den exklusiva Det är med intervjun. det filmprojektet vi är med i, jag Ja. och Oskar. Vi kommer bli intervjuade till en talkshow. Ni kommer bli intervjuade i en talkshow. Du kommer få prata med Jimmy Fallon. Jimmy Fallon. Du kommer vara Noobspan UF on Jimmy Fallon alltså. The witnesses orders the court has heard been clear and concise. Yes. The medical report card is no bearing at the matter for simple reason that there's no else beside this pale-faced pupil who could possibly... Oh, Okay. this Just medical straight up in- report card Vänta, hur has kan man titta och nothing lyssna på to den? do with the case. Joel kommer med mer info sen. När Ja. man kan titta eller lyssna på intervjun. Yes, jag kommer sen med. Do you really believe that? What? That must have petrified me, boy. Of course I believe it. How could it possibly be relevant? Perhaps because Hata Clinic, Det låter som ett stand. which issued the report card, Hatta Clinic. is a dental clinic. Exakt. Egentligen är det inte så stor grej. Identical because it's Men han supposed to måste be ju säga something hela to me. grejen. Musik Perhaps rappar if upp I told you också. that the victim had just had a tooth extracted, What's this now? and furthermore, Han får inte prata. if I told you that as a result, Har the du sett victim Judge Judy? Hon bara, alla håll käften, nu pratar den här personen. had been forbidden from eating. Just what I'm trying to say, Kenneth. Joel kommer sen. Nej. It's all written up in here. No food or drink other than water Så for va? 3 hours Va? post-procedure while anesthesia wears off. Men egentligen betyder inte det någonting. Det kan ju fortfarande ha varit så att typ han käkade, han bara gjorde det. Correct-san! What, boy? What? Alltså han är skitläskig. As you just heard, when he was killed sometime shortly after 2 p.m., the victim couldn't have been eating anything at all. No. Additionally, There's more? you have assured the court with unwavering self-confidence Jag bara, that the victim was dining alone. But that cannot possibly be the case! Det blev hårt ljud när han gjorde det där. That's actually some good detail. Ja. Ja. När han är confident och gör han Nu det. blev det jättehårt så ljuden slämmade. ja, för att han är confident och glad. Han gurrar. Because the victim, as we now know, had just had one of his teeth extracted and was still experiencing the effects of the anesthetic. Expertly done, partner. Expertly done. Varje gång jag säger boy måste ni göra som Kratos i God of War. Boy. What is this nonsense, you little upstart? They're baseless accusations. Just look at the photographic evidence. You can clearly see a plate of food at the victim's table. Use your head. That's the very discrepancy we're talking about. Or can't you try to follow the logic? How dare you?
I think it's fair to say that the tables at the restaurant case have turned. Vilket jävla skämt. Would you agree, Runosuke? Oh my god! Yes, most definitely. So, having just undergone some dental surgery, the victim was unable to eat. Alltså, hans ögon. Which leaves one very crucial conundrum. Conundrum. ... Who in fact was eating the picture beefsteak? Find out next time on Dragon Ball Z! The court will hear the opinion of the defenses on this new puzzle. I assume you're ready, counsel? Bonk. Go to Horny Jail. Council. Oh, that means me, doesn't it? Alright, the answer's question is going to be pivotal. They should start try this trial around. Show them what you're made of. Man gör inte en autopsy i Japan tydligen på 1800-talet, säger de. Nej, de gjorde inte det. Det är säkert någonting så här honor-grej, typ. Ja, de tittar på såret, slickar. Exakt. Det är fine. Tastes like krut, he was shot. Vem lät som en freaking pigling? Jag vet inte. The person eating a steak at the victim's table must have been... The victim. Me! And as an yet unknown third party. Ja, eller hur? Det måste vara det. Jajamensan. Det var jag som åt. Jag var hungrig. Obviously. It can only have been someone who was sitting at the professor's table. Objektion. You will not let this go, will you? There's no such person. Why is he gonna sworn in court? He's fucking cool, that's why. There was, because I saw her. When the incident occurred, we'll know that the victim Sword in couldn't have been court. eating anything. Ja, jo. Men We have evidence of half eating steak den on här the table. lilla gammelmannen, han drar ju fram en kniv och så The viftar logical den i luften. conclusion is that it was somebody else they're eating it. De är fucking asfarliga i den här. Alltså, någon kommer dö under den här. We have strong evidence to support our assertion. It's clear that witness testimonies are unreliable. If the court decides to push through a ruling at this stage, Och nej, alla andra vittnen kommer nu säga jag glöm. Så att det var de där, jag glöm. Jag kommer ihåg. we will launch a formal complaint with the Ministry of the Justice and pursue fair trial relentlessly. Kazuma. Coola karaktärer, I guess de var säkert. Ja, självklart. Han är cool, han är cool. Ja, exakt. Han som ser ut som Ugly Bastard-taggen, han är cool. Han gör det då. Ja, det gör han. Han saknar bara lite fett på kroppen. Ja. Are you insane? You taking me to the government? Take on the government. Det är nu det typ så här blir värsta Solid Snake-grejen här. Alltså, infiltrating. Jag vet inte om de gör det i Metal Gear. Metal Gear. Gör man det i Metal Don't Gear? worry, Council. I have no issue with you. What do you mean? I have issue with them. Det är därför han har Those two witnesses svärdet in så the att han kan stand. hugga ner ännu mer. Är det bättre att ha kameran på höger sida än där? Jag vet inte. Va? Ja, alltså man får inte se jättecoola Stalin om er. Ja, men jag vet inte. Ja, men sätt den på höger sida, för där är liksom... För gammelgubben är ju gammal. Just flip it och sätt den på höger sida. There we go. Hur? Transform är det på. Vart fan är Där. det där? Sen är det flip horizontal. Flip vertical, vi sitter Så upp byter du och bara ner. till. Så där, kolla nu Där. syns det bättre. Titta, för nu ser man gammelgubben och man ser Hossa. Nej, Nossa. Alright. What are you talking about? We have demonstrated with evidence that the victim was not alone. So if it now turns out the two of you deliberately lied when giving your testimonies, By the way, Fang, varför tycker du inte att Nossa är skitcool karaktär? obviously you will be charged with perjury. Perjury? And since this murder trial, you will also be deemed complicit in the killing. Complicit in murder. No! Hold it! Ja. Negative. There was no mention of this at the tactical meeting. Han var nära på att säga ett annat ord på en. I was just following orders. That's right. As the man says, just say you never saw the gentle woman. That's why they told us. Could I? Oh, What? What did you just say, correct-san? no. You were
just follow his I'm orders? not a gnäll. I'm not a gnoblin. Okay. Jag blir glömd. And I... Nej. I'm a gnome. Jag blir glömd. Now hold I'm on, a lad. gnome. I was, Alltså det är ont. Say you never saw the gentlewoman. Joel. Det var det ju. Han gurrade. When you say gentlewoman, do you mean... When you saw the lady from overseas? Det är när man behöver höra i bara. Men's glass broke. What? Objection. Joel, du. Objection. What's the meaning of all this? These witnesses give false Han är nomen. statements. Is this true, your Han prayer? heter Archie. Rekutta. Nasa. Fan, ja, vi har fått Just 6 tittare. one- Holy fuck. Alltså, just one simple slip of the tongue. Simple. Ja, exakt. Mans glass broke. Vems glas är liksom? han gjorde... Order! Council! Explain what is going on here. Harry, did you put your name in the goblet? Dumbledore said. Ja, exakt. Dumbledore asked calmly. Harry, did you put your name in the goblet of fire? It's painfully clear now. You tried to prevent these witnesses from telling the truth. Kolla många. Absolutely not. Oh my The God. prosecution knows nothing of Ace this. Attorney gets the most viewers. Ace Attorney. Then who's behind? Then who's behind it? Who tried to make you keep your mouth shut? Well, Well, that's classified. So you're prepared to be tried as conspirator to this murder, are you? You went. This can't be happening. Ryonosuke, judging from the way they're reacting to this, I'd say they were sworn to silence by someone with considerable influence. However, Det är bebisen som sa att de skulle leave hålla us. käft. Jag I don't. lovar. I wish he has any idea about it. What are you saying? I mean, to wield that kind of influence, Kom in there are only a handful of possibilities. It could only have been the government, the military, or the police, I suppose. The waiter! The waiter! Det var han hela tiden. Well, any ideas who might be behind this? The waiter! We can affirm we try to silence these witnesses. Then we can continue our pursuit. Chief Inspector också. Han är högt uppe. Ja. The witness to keep their mouths shut. Vi vet Of course, we'll need evidence before we make a firm accusation. Vi vet vilka det var. Vi vet vem det var som mördade honom. Evidence that proves whoever this real did wield this Men varför? power Vad är here. the motive? But how? How can we possibly... Han var kär i damen, såklart. Ja, det är lite så tragic love story, you know. Remember how they made progress before? Before? Tack så mycket, Fang. Thank you, Fang. We examined this piece of evidence in more detail and found new clues and results. Den är bra för att jag är här, eller hur fan? Oh yes, Bara that's right. därför. Ingen annan anledning. Well, that's not the only piece of evidence we have, is it? Så fort We need to re-examine everything and make sure there's nothing we missed. There's no time to lose. Jag hoppas han är med i andra trials. I want answers. Såklart, det vill alla. If it's proven that these witnesses have been manipulated, I assure you the penalty will be severe. Please, wait. Your Excellency, I had no idea about any of this. I swear to every Shinto god, I knew nothing. And what does the defense have to say about all this? Well, Your Excellency. Jag glömde att jag slår i bordet varje gång han bankar med hammaren. I'm just gonna have to close my eyes and shout out the first name that comes into my head. It was... Sure, Oscar, definitely. Besides, The waiter, it's the waiter. Satoru Hosonaga. yes! Well, surely that would be Satoru Hosonaga-san. Hosonaga-san? The waiter who took the stand earlier. Poppycock! What's the reason the waiter to make these witnesses with false testimony? Not to mention the fact that even the head waiter could not possibly have that level of influence. For once, I would agree with you.
If, that is, the man truly were a waiter. Och så teleporterar han ut. What? If you truly were? Come on, Ren... Jesus. Come on, Ronowski. Time to hit the court with the truth. The truth about Surtur Hasanaga's real identity as proven by this hans evidence. business card. Oh my god. The business Oh card. my god! Yes! The business Here we card. go! Yes! Det är du som gör resten till judge. Yeah. I agree. It shows a great detail of attention to detail, but I'm not sure we can conclude anything. Sorry, Your Excellency. That's the back of the card. It's the back... the back of the card that's of interest. I beg your pardon? Or perhaps I should have said the front? Yes! It's the front of the back of the card. That's where the telling detail is. Bara vänd på skiten, kom igen! Hur länge kommer ni streama? Jag vet inte. Men tills, Alltså, tills det här... det här är slutet. Första trailet, ja. Ja, herregud. Ja. Minst. Would somebody please explain what this overexcited student is trying to say? Hosonaga-san says sketch the plan of this restaurant on the reverse side of the business card. The front of the business card reveals the man questions profession, his true profession. Oh. He's a gnome, sir. The waiter's profession, but that's surely a gnome. Good gracious! That's right, Your Excellency. He was not an elf. No! Nor a noblin! He was a gnome. The charge is Chief Inspector, Private Criminal Investigation Nu är det Imperial High Police Honors Bureau. tur och så här. What? The waiter is a police detective? I haven't heard any mention of this before. Why have I heard any mention of this Men var before? inte det han som tog till och med det här jävla businesscardet och bara titta på det, jag vet! Det var kanske hans glasögon som broke. Ja, det måste det ha varit. The Imperial Police Bureau has immense power, absolute power, as far as regular civilians are concerned. The power! So, witnesses there in the stand was in fact that the waiter gave you orders. Was it he who told you not to mention that you'd seen the foreign gentlewoman at the scene? Well... Hold it! Och jävlar vad rädd han blev. Han... Åh nej! Inspector Hosonaga! Jävlar vad cool han är. Alla är skiträdda. Bebisen är... I was worried something like this may happen. The moment you asked is me to true. submit my I am sketch as alone. evidence, I realized it was a possibility. Oscar voice acting Gremlin 100. Vem är Gremlin? Jag lärde min. Fang. Oh, Jag måste vara redo med näven när han slår i bordet. Det är jag som är judge. Det är du som är judge. Is there a problem? Hand the plan to the court officer at once. Of course. Here you are. Yes, I remember now. He did X20 when the judge asked him to hand over his business card. I strive to carry out all investigations flawlessly. It's my guiding principle. But I let myself be distracted when I made that sketch. It was an unusually careless mistake. So, you mean to say you are really a detective? No. But why would I decide to be working as a restaurant waiter? Han var ju gnome, det kom vi fram. Of course! Your salary must be terrible. I was working undercover. Och sen tittar på mig. Ja, det var inte det. Så, det kanske var det, jag vet inte. Det är bara inte det, tror jag. Undercover? Om det är någon fler tittare än Fang, skriv i chatten och prenumerera på dem på... Prenumerera på Patreon 50 kronor i månaden. Patreon. Ibland är det inte helt säkert. Ibland står det för. Ja, okej, titta, det är två. Det är fler. There were a series of incidents at a restaurant recently. In order to investigate, I decided to get a job there as a waiter working undercover. Incidents at the restaurant. What kind of incidents? Yes. That would be classified police information, which I am not at liberty to divulge. Du är på en trial om mord! Vad kan vara However, I can state viktigare? categorically that they are unrelated to this case of homicide.
Very well done, Inspector Hosenaga. But you will elaborate on one point for the court. Yes, sir. Of course, Your Excellency. We have just heard new information from the two witnesses beside you. That at the time of the shooting, there was in fact another person present at the victim's table. Hur lång är den här? If that is indeed true, clearly you would have also been aware of this person's presence, having served at the table in question. It is illegal. However, your testimony did not allude to this other diner. Therefore, I am led to assume that in your professional capacity as a police officer, you required these witnesses to be in agreement. Du har bara refresha sidan, tyget. Would that be correct? Hust, nu har jag Det där är inte hans riktiga hår, han har en peruk. Correct, Your Excellency. Unbelievable. As I suspected. Tigetto och Fang. Vet du om du gjort spelet exakt hur det går till vid en rättegång? Jag tror inte det ska gå till så här rättegång. Det här är bara väldigt så här dramatiserat. Hosenaga. As soon as I heard a gunshot, I ran out of the kitchen to see what had happened. Jaha, det var pistolskottet som hördes. The victim sat slumped in his chair and beside him, gun in hand, stood the accused student. Sitting opposite the victim at the same table was a young lady whom I guess to be an English woman. Hon höll en pistol som rök. So the truth comes out. I immediately sealed off the restaurant and reported the incident to the bureau. It was then that I received some special orders. Special orders? You mean to say? Remove the English woman from the scene at once. It was made clear that the English woman's presence at the restaurant was to be concealed. Those were my orders. But whoever this English woman was the killer? I think it would be in everyone's best interest not to pursue that idea. Okay. Don't worry about it. The Empire views the friendly terms with relationship with Britain more high than everything at the moment. An Englishman has been murdered on our soil. To name an English woman as the primary suspect. Well, without irrefutable evidence, that would be completely out of the question. So that's the reason for the disappearance of the Phantom Woman in this case. But it's not right. Shit. Oh! One possibility does spring to mind. What do you mean, customer? What? Yumi University is currently hosting a number of exchange students from Great Britain. And I'm fairly certain that one of them, studying in the medical faculty's research laboratory, is your young English woman. Is young What? English woman. Oh my god, vad rädd han är. Åh nej. You're a shrewd man. I can see why you're the chosen candidate for the overseas study tour. You mean? When I removed the woman from the scene of the crime, I thought it prudent to check her identity first. Then the court demands that you name the lady in question at once, Inspector. The English woman sitting at the university pressure's table was a certain Miss Jesse Brett. She is indeed a foreign student studying in the research laboratory of Yuma University's medical faculty. What's happening here? I admit that under orders from the police bureau I erased all evidence of this lady's presence at the scene and ordered these witnesses to make no mention of her in their testimonies. It must now be up to Your Excellency to decide how to deal with the situation. Very well, my thoughts on the matter are as follows. Thus far, the case presented to the court has been underpinned by a particularly critical premise. Namely that the victim was dining alone. Nu måste vi börja om hela från början. Fast nu vet vi att han inte var ensam. However, as we have now discovered that this premise is false, it would be a desecration of our justice system to ignore the truth and give a ruling at this point. Objection. But Your Excellency, that would mean missing noon deadline, non-ruling in order to send a telegraphic report to Great Britain.
Oh, government, we shall be very displeased by those actions. Calm yourself, Council. I will not allow the government of our country or any other to influence the proceedings of my courtroom. Inspector Hosonaga, Yes, sir. you will locate this Jesile Brett and escort her to the courtroom with utmost urgency. Nej, passar det. At once, Your Excellency. Wow. Really getting into What do you mean you're character. not gonna get a special orders you're going for British Barrow? As I said before, Britannia. it is my guiding principle to carry out all investigations flawlessly. So it won't be a problem? Alltså han kommer dö. Nothing will get in my way. Jag gillar det lilla leendet han gjorde som började prata direkt. Court will adjourn briefly. The prosecution must call the English student Jesile Brett to the witness stand. Do I make myself clear? Yes. Ouchie! Your Excellency! Fucking simp. Good. Then we will have a 30-minute recess before reconvening. Jesus Christ. Ja, det är nu är det 30 We minutes. continue. 30 minutes in real life. Continue 30 minutes. Jag streamade i nästan 3 timmar. What if I Jajamensan. were Savior Card Party, ja. Det kan ju vara ett bra ställe att sluta annars. Ja, det är nog bra ställe att pausa här då. Så. Yeah. Va? Men jag har faktiskt betalt 50 kronor för det. Let's not mention that we personally invited you. Ja, exakt. Okej, men det var jättekul. Jag vill gärna vara fler gånger. Om jag är tillåten. Alltså sluta! Vänta, vi kan spela cool math games, vänta. Nej, men den är ju nedstängd. Är den? Nej. Är den? Cool math Ja, men jag games, tror fan, det. cool math games är stängd. Men jag tror fan det. Nej. Är det inte? Ja! Vänta, vi stänger ner Ace Attorney. Spara Har du sparat? Vi sparar en gång till bara för att vara säker. Overwrite is save, ja. Ja, jo, det hade inte Vi sparat. sparar en gång till. Rule Britannia. Okej, nu stänger vi ner här då. Var inte 2 november? Bye bye. Ja, men det stod ju där vilket årtal det var till och med. Nej, det står inte. Nej, okej, det var 11 PM bara typ. Okej. Så Ser man kolla här nu. Okej, välkommen. Ska vi spela cool math? Välkomna till Vi ska spela Cool Math nya Games. streamen Cool Math Game. Hur många tittare har vi? 3. Wow, coolt. Spela. Ja, vi spelar Geografispel. Jag ska Snappy visa här Maps då. USA. Snappy med USA. Europe. Euro. Okej, Europa kan jag, okej. Ja. Jag kan Europa, trust me. Cool Math Games. Easy mode, 15 countries. Full math. Kan du göra Control Plus några gånger? Control Plus. Alla ska se så ordentligt. Ja, men lite mer. I'm okay with that. Det här är bra, okej. Okej med cookies, så är jag. Alright. Logga in för att tjäna XP. Du kan bli level 5000 drake på det här. Full map, okej. Cyprus. Cyprus, okej. Cypern är här, kolla. Jajamensan. Wow. Nederländerna, den är är här. typ där någonstans. Danmark är där. Nej. Rumänien. Danmark är ju typ den här delen av Sverige. Typ. Nej. Fan, jag var nära. Det var där. Ireland. Ireland. Hungary. Hungary är där, ja, precis. Greece. No beaches. Who are you? I am from ancient Greece. Nej, jag tror inte. Nej, men Austria är högre upp. Ja. Är den där? Ja, den är där tror jag. Jävlar, det kanske var. Ja, det var där. Albanien är typ Albanien där, där, det vet jag att den är. Serbien är... där. här Ja, är där. den. Nej. United Kingdom. där. Slovakien. Slovakien. Alltså fy fan, vilken quality stream. Chef, det är en bra stream. Games. Belgium ligger precis där. Portugal. Portugal. Come to Turkey. Portugal. Except for Turkey makes a brand new Turkey. Luxemburg är... Ja, nu måste läsa. 5,5 miljoner i Finland. 10,6 Tjeckien. miljoner i Tjeckien. Tjeckien Jag har faktiskt varit Det är där. jävla weird fucking såhär... Norway. Vi ska bara se, okej, Montenegro är... Ja, vad stänger? Bosnien Herzegovina vet jag är här, för de har inga beaches. Moldova. Om ni ska ge geografi så är Terra det enda tillåtna. Det är det bästa ändå. Spain. Spain. I live in Spain without a... Come to Spain. Come to Spain. Germany.
Come to Bulgaria. Här är Kroatien, no beaches. Latvia. Latvia. Nej men Kroatien har skitmycket bitches. Där. De har bitches i Kroatien. Där är Switzerland. Här är Estland. Come to France. Franzi. Litauen. Slovenia. Slovenia där. Ja, Belarus. Italien. Italia. Italia. Incorrect in Joel. Du är sämst. Så Terra det är nog tillåtande. Men fan Terra, vem fan Men Terrans sida. Terrans sida. Ja, jag vet vad Terra är, men Men fucking god spela den. Nej. Logic, jag ska visa hur fucking big brain. Brainy Warrior. Brainy Warrior. Ja. Spela Brainy Warrior. Only med mouse. Okay, let's see. Alltså jag lovar vi kommer få så skitskum ad och bli nedtagna. Just a moment while your game loads. Ja, här. Let's go. Cool math games. Brainy Warrior. Oh my god, kolla vad Use arrow keys to move. Tackle enemies to defeat and press R. Wow. Hey! Oh my god, vad bra det går. Alltså. Det ska vara pull up. Har du geometry dash? Okej, jag pullar. Ja, det har jag. Okej, jag pull up. Up at the after party. My singing monster. Oh my god. Vars fan är geometry dash? Geometry Är det på rytm? Yeah. Nej, det är det inte alls. Geometry dash. Jag ska visa. Nu jävlar. Okej, you pull up with geometry dash. Up at the after party. Okej. Det är endast mus här, right? Så. Hej. What? Jag vill också höra. Jag höjer volymen lite grann för er. Jag hör inte. Joel, dra upp volymen. Oh my god, det är 144 hatch. Kör... Jaha, du skippar klart alla, jävlar. Clubstep. Jag hör inte. Oh my god. Oh my god, Joel är sämst. Vänta. Ni är högljudda. Du är högljudd. Du är högljudd. Alltså, I mean, vi är jättenära micken. Ser ni hur fucking den pikar på röd hela tiden? Jag tittar på OBS nu och spelar på OBS. Men Joel, det är ingen bra idé. Det går faktiskt enklare på OBS. För du hinner inte byta. Är ni på steroider? Jag tror det faktiskt. Damn, det var ju fucking banger där. Ja. Finns på Spotify. Finns det? Ja. Wow, jag ska lyssna på den när jag åker hem i min ensamhet. Jag kommer åka hem ensam, jag kommer inte vara ensam. Fuck! Okej. Ja. Vänta. Nej, nu byter vi bana. Ja, exakt. Säg inget. Lämpligt bara. Theory of everything, Toe. Joel, what the hell? Sämst. Så jag är också fortfarande med på streamen, tittar jag här. Kolla, jag kan vara din mun, Joel. Man hör inte spelljudet, bara Joels inte. Hej, det är jag, Joel. Kolla, man ser att det är jag, Joel, som pratar. Ingen annan. Man hör inte spelet. Kolla. Joel, vad kommer... Man hör inte spelet, Joel. Ja, man hör inte ditt spelet. klickande. Varför har man inte spelat? Men kolla där nere. Jag kan dra ner den där. Pausa, Johan. Pausa, Johan. Pausa the game. Kolla. Move. Varför? Dra upp den där. Man hör ingenting.
Bara man hör bara klickande. Men jag klickade ju bara precis vid musen också. 77 timmar damn och Bangani höggunna. Är ni på teori där eller? Shutface, jo. 3 videor. 3 viewers, men inte 3 videor. Quality content. Ja, självklart. Fuck. Men vi måste sitta så här i alldeles tystnad och bara klick, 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 klick. Det är allt som hörs i hela streamen. Okej, kom igen då Joel, klara banan då. Jag har klarat den här banan, okej. Men inte på mus, på iPad. Exakt. Sam. Det här är annorlunda från en iPad. Det är som en iPad, herregud. Håll OBS. You understand what I mean. Va? Det är zero ljud, nada. Nu har man bara jävligt lågt. Men jo, well. Musiken blir så intens. Har du jättehögt? Jag tror Joel har jättehögt i sina Ja. hörlurar. Wow, vilken quality content det här blev. Bara lågt. Ja, men Geometry Dash är lågt, okej. Men deal with it, fan. Ja, vi kommer bli copystrike som in i helvete på det här, säger jag bara. Får ni? Får man inte spela Geometry Dash eller? Nästa bana, vi byter Får man bana. inte spela Geometry Dash eller? Ja, men vi kan ha det här som vår ending stream bara. Det här var en ending stream grej bara. Det är vårt outro. Vi kör Jumper. Jumper är den bästa banan. Om du inte klarar den på första försök, Joel, då blir jag disappointed. Jag kan inte lova någonting, jag är jätteovan, men jag har inte spelat här på fucking typ flera år. Men Jumper är jätteenkel. Jag hade aldrig klarat av den. I mean, säkert om jag hade fått nog med tid, men... Du Oscar shutface. Okej, ganska harsh, men alright. Dude, Oscar, shutface. Fang! Bryr mig jag, nej, ja, nej. Sjung åt dem så de hör istället. Ja, Joel, sjung till dem. Beatboxa låten. Wow. Break it down like... Wow. Such coolness. Du missade ju myntet. Nu måste du Jag har säga. ju alla. Han måste ändå ta. Well, I carry min laser. Kalle Lewis, han kan flexa vad? Flexa vad? På... Alltså, hör ni Geometry Dash musiken säkert. eller hör ni bara typ mig? De hör bara dig. Åh fan. Klatterfunk. Vi kör klatterfunk. Okej. Är det här sista då? Vi har vilken nästan 3 timmar. Japp. Vi kör, du kör klatterfuck sen kör vi faktiskt på riktigt en stream. Hej! Men beatboxar du, Joel? Beatboxa mer. Kom igen. What? Du bara skriker ut. Jag kan beatboxa låten. Jag vet inte hur den går, men jag kan gissa mig till. Jag tänker bara sätta en bild boom. av. Det är en bild av. Är det? The good, the bad and the evil. Good for the record. Tack. Denna streamer. Vem är the evil och vem är the bad? Jag är the bad, antar jag. Och Joel är the evil. Just det. Geometry Dash skills. Ja, just det. Lewis kan ju Geometry Dash. Okej. Coolt. Jag är bad, du fan. Är det så? Du kan flexa Street Fighter. Nej, du kan inte flexa. Nej, jag kan inte flexa något spel. Eller kan jag det? Vänta. Nej, jag är inte så bra på os faktiskt. Men jag kan flexa... Jag kan flexa minispelet i Trivia Murder Party när man ska skriva nummer snabbt. Ja. Joel, jag sa... Vem är det ugly? Det är ju jag. Och Joel är the bad och Jon är the good. Du är bad och evil Oscar. Joel is the beatboxer. Okej, wow.
Joel är... Pretty good. Jag är bad och evil. I'm the bad evil mother... Fläskkang, pannkaka. Joel är the big preacher. Okej, Joel. Joel, när du vinner eller förlorar, då går vi till ending stream. Okej. Nästa gång du förlorar, och du ska spela ett jättesvårt nu. Fuck. Damn. Det var jättekul faktiskt att... Kolla vilken cool jag gjorde. Ja, men den är jättefin. Alltså, Ending texten. stream. Jag- Det är fucking... I get from Persona 3. Are you kidding me? Best wife robot. She's a toaster. Och damn. Är det nu man kommer börja höra sig i bakgrunden? Mot skärmen. Mot Aegis. Come here, you are... Vad är det så här då? Ja. Oh, you like that, do you? Det var den här streamen. Så tack så mycket. Nej. I'm put my cat on the phone. Det måste vara 10 minuters outro. Ja, just det. Outro måste vara 10 minuter. Varför det måste inte vara det. Men Joel, Geometry Dash var ju också det. Mike. Geometry Dash räknades ju med det. Ja, just ja. I'm put my cat on the chat. I'm gonna put my cat on the mic. Jag vet inte hur länge vi har outro. Alla säger den. Skriv i chatten. Skriv i chatten för att se Oscar mer. Yeah. Jag tror jag inte hinner det, men... Skriv i chatten ifall ni vill se mig mer. Ingen skriver. Ingen vill ha mig. Nej. Jag blev en sån här uninvited guest. Bye skriver de bara. Vad Jag fan? skriver bye. Ja, vad sad. Jag kan lägga en... En widget, ja. En Skriv en Har de skrivit en Vad gjorde du för widget? en chat som man kan se där. Eller kan man inte det? Ja, Nu, där kom den. Bie. Okej, Jonas. Oscar. Arvid, men jag är... Du är oman. Jag är Varför har oman. vi 5 tittare nu? Varför har vi 5 När man tittare? sen avslutar, då kommer jag titta det. Det var inte jag. Det är inte jag som gör nu. Det är Joel faktiskt. Men vet ni vad? Just det, det här spelet som Herlock Holmes är med i. Herlock. Ja. Vad fan är det? Grace Ace Attorney alltså. Ja. Och Men jag spela. Gå in på Gnome-videon så har vi. Va? Ja, sätt på Gnome. Sätt på Gnome-video. Gnome-video. Ja, vi kommer Gnome till now. Fan, vi kommer bli copystrike. Men är den copyright också? Nej, Geometry, det här ska copystrike Jaha. som en helvete. Är det? I alla fall Deadlocked och Theory of Everything är copystrike som fan. Är det? Ja, de är copyrightade. Shit. Men det är lugnt, man får inte, det är inte så att de Man tar bort, nej. Det är bara en typ såhär. Okej, nu mutar jag oss själva här, så hej då!